Ja, klokkan on kuitenkin Chateaubriand ja Reusenham weer van inzetten. Ich, ja, da kan man komma så. Ja. Han ser det. Vad bara ropa. Kudde? Först snacka så har du det. Ja, vi får då att tacka fonden upp här. Ja, vi får tacka fonden upp här och ta som nu är en framlöva som bland alltid har spelat Jens Paul. Jens Paul, Petersen. För färre origin, inte blanda namn samman. Och till det är Aunier som heter virusökning i utflottningsvinnande så vitt gör honor. Hörde med. Tack för att Eva var vid landsfonden till sambandsflossen. Onkel spurs mig om sambandsmävor, men jag är faktiskt inte liber i nökron på lite som flotje. Men tack av er, jag skriver inte lima korsta för nästa teater. Jag finns ett ämne som heter Jens Paul Petersen. Långt upp. Så läs.
Ja, Jens Paul Petersen stjóri I Felan Fair Origin, som hever høvesett I Ronavik, etter Saltangara. Evne av framløven som virusøkning I utflottningsvinnene. Jeg har arbeidet innenfor framleislo av bottenfiske og særlig oppsa seneste 20 årene. Det min bakgrunn at han fyrir hessa framløven. Hvis vi takkar løytsindr søvna Åren for Origin til stående, så hadde vi jo det gamle Fair Seafood som alle kjenner, som har lenge røtter etter togene, og fiskevirking, som var et fela som var stående etter kreppen og 90 nå. Hver fiskevirking var først og fremst et framleisende fela og hei virker rundt omkring alt for land. Og Fair Seafood var først og fremst et sølefela som selte føreskan fisk I alt kjøret. Jeg selvfølgelig når Fauro mer eller mindre kappast møte hver nøren, det seneste årene, hver vi Fair Seafood eisene for I halvt framleislo, og fiskevirking for I halvt I sølo. De hadde samme eiere nevnte jeg framtagsgrunnen, og framtagsgrunnen valgte I 2004 at lette jeg begge felene sammen. Hver vi så stjåren, Meinar Jakobsen var stjåren for den sammenlagte felene. Det var et trupel år, I årene. Fair Seafood valgte at kjøpte skipene som beta I alt av 2006. Og ta var det så et såkallet vertikalt integreret fela vi skipene, framleislo og sølo. I hese periodene minka I fiskeskapen rundt om førjar, som gjør det øyelig trupelt, og vi minnes at Fair Seafood var I tung og kjekk for flere fer. Og det enda vi at Fair Seafood fører heisen og enda I skifteratten I desember måned 2012. Da ble 800 folk sendt til hus etter en dag. Og da hakka I arbeidsløs I førjen vi 19% I minskesnøy. At han nekka måneder så ble jeg nytt fellestående som heter Fair Origin. Det var 16. februar 2011. Fair Origin hever høvsatt I Saltangara, og det et såkallet vertikalt integreret fela vi som fiskar I egnom skipon, hever framleislo av egnom virkjon og hever egna søldal. Hvis vi takkar oknarskapen I Fair Origin, så ser han såleis ut at fela I væren I gøtt og eier 50% av egenpennisjon, og fela I framherje og I Fuglafyr eier 25%, og islandska samherje eier 25% av fellan. Hvis vi takkar skipaflåtan til Fair Origin, så ser han såleis ut. Etter mynd så ble tidsen I 2021 ta I vet med det rikkere det. Ta I Hesbergskipene Heiker og Falker var nødt og kom til farger. Ta lov at skipene ved kajen I Ronavik. Og hette skipene som Fair Origin. Hvis jeg takker det fra vinstre av her, så hatt Rauker og Lersker, som bygd avgavist år 1995 og år 2000 av Karstensen skipsverft I Danmark. Heseberg som heter Stesker Bakker bygd av Vico Versmidden I Spania I 2002, hadde det vært. Ja, her, Vico 2002. Og så det Heiker og Falker som bygd av Somo Skipasmid I Spanien, Vico I 2006. Vi øyelig ærren av hese skipene, de ser godt ut, vi der øtmålet lykka, de velhilden, de gauenstante, men middelalder av dem havast alt 15 år. Dette nok lagste middelalder for hese skipene I fargen I det. Jeg råkner vi at hese på trålerne det her nudjast som kom til landet innanfor bottenfisk. Nå, han der. Etter Heiker og Falker da det var nudger I Vico I 2006. Og så flyttet okken av landsøyene, så har vi et virke til okken I Saltangara. Her landingar miste, og her framleisle virke, og særlig oppsavirke. Vi framleis oppsøyne virke. Vi søker her vi landa Rauget Alersk, og hette virke til okken I Ronavik. Etter Saltangara, etter sikkert. Virke og skipene har vi det samme litt, som du søker, og det vi et eisene, det nå. Hette her virke til okken av Tofton, hette saltfiska virke,
Så framleier saltfisk og rørsærlig av torske og lanko av fiske som var egen skipfiskar. Nekka var reisen kjøpt av oppesøl og fra øre skip. Hvis vi titter etter startsfolk av håpen og i Fair Origin, så ser han cirka så leis ut at det er omlag 45 manns tilknyttet skipen og sjokken. Vi har en skipen så leis at EU-mennene tar vi 2 turer, og så er det hjemme 2 turer. Men dekkerne er vi i 2 turer, og så hjemme 1 tur alltid der. Vi har sett godt folk på våre skipen, og vi har ikke noe utskifting til bedre. Og Visten og Ronavik er tilsammans 120 folk som har sarvast. Her er så kontorfolk, maskinmenn, formen, alt vi råkna. Av Visten og Tofton er 30 folk, og det gjør cirka 225 startsfolk tilsammans. Så det er nok så størst arbeidsplass etter målt etter føreskom målstås. Så takk av trålare sjokken, så har vi som sagt 3 pør. Vi er jo stadigvæk innenfor det som man kallar for fiskedeia skipanene. Og i 2 skipanene har vi finnes tilgjort å leie 1100 deier fiskedeia var som vi må klare oss med. Nøkten som er fisk under fargen siste årene har ikke vært så øyelig stor. Vi har lige å leie 1000 tons sammenlagt for skipene. Her har vi oppsynlig vært nekta største parstren, om leie 90 000 tons. Der resten er fiskesløs som tosker, lonka, brosma, kongafiskur, husa, skøtta og svartkalvi og andre fiskesløv. Hvis du hittar seg til nærre, jeg vet ikke om du sutjes tølene, det er ganske så små, men jeg kan forklare litt sinter. Hvis jeg lukker inn hittar etter 2016, hvor jeg nøkter vi veit av bottenfiske for skipene sjokk. Her så ser vi skipene råkur, lærkur, heikur, falkur og snelkur og bækur. Sammanlagt har vi fisket av 11 000 tons, eller 20 800 tons. Oppsynner her, han sverar til knapt 8 000 tons, eller 73% av samlet veien. Nu har vi stølen for 2016, men hvis jeg heier det her, så var oppsynner større prosentparten enn 73%. Ganske 45-50%. Maksar. Det som gjør bøyla til løsens ørvesen i fjøren mot underfæren var til at råkur og lærskur har fisket ånder fiskast til heldre enn oppsa. Der har fisket cirka 850 tons av oppsa. Der har fisket omlai 900 tons av kongafiske og omlai 230 tons av blalongo og omlai 500 tons av svarskalva og omlai jeg kan si at det er 300 tons av torsk. At det er det fleste året som råkur og lærsker har haft som har kommet til førjer. Alle årene har måneden har givet størst hall, og i fjør henger rakstren sammen til der, og vi vet at det har brøtt veier med en større fisk og andre fiskar til helt som oppse. Så det er veldig spennende. Hittar vi at veier vire noen, disse årene nøkten heter vire, så har vi der fiskar for sammenlagt av bottenfiske, knapt 100 millioner til 25 millioner, hver oppsyn bare er om 50%. 52 millioner oppse ut av 100. Så er et som er spennende, det er et svarskalvandle, men så har det fiskar for 15 millioner råkur og lærsker. Torskjall har fiskar for 5 millioner. Kongafiske gav 20 millioner. Og blalongo cirka 30 millioner. Så det er nok så ualig tøla i gjør. Så her var svarskalvi i lydelig nøgt, så er det dorst fiskasle og slær kraftig ut i tølen. Så er det mye fiskasle som kom fløyman til førjer for noen år siden makreler. Makrelen har vært en øyla godt utskøyde til bottenfiska flådan de siste årene. Og bare for å vise at det hvordan det ser ut i fjør, så okkom vi kjenne makrelen, så var nøkte som vi fiska og lokkere skip, cirka 2000 tons. 18 har vi det lagt okkara pars til de skipene som fiskar fyrir okkon. Det var fordeilighetslitje som heter Trusch fjørde. Veier vi av okkara pars til var knappe 14 millioner. Så samlega veier vi hvis vi trekker bottenfisken og makrelen var 112 millioner. Vi av makrelen
av det samlade varje virn så tar makrelen och bottenfisken samman svära till 12%. Så det inte hade hässe 12% vi så boilat nog inte så pent ut. Så så det ljótar ut. Och så ska det komma lyssna dra att heite som fick att hosa om till att virusörsking. Virusörsking är ett ord som är öljande brukt. Alla stämt och har ofta brukt som vällagt. Du har det till kors väl. Det är bara öljande brukt i samband med fiskevinnen nöjskiparna. Jag har inte talt hur ofta ordet virusörsking är nämnt i fiskevinnen nöjskiparna, men det vet ganska grannar. Men vad är det egentligen för ett ord? Jag har sambandsblocken här, jag har alltid halvtid tid som jag skriver här. Man ska föra från draverframlägare till mätverframlägare. Jag vet inte kvart i tid menar vi, men det kommer till svära för själv. Jag har alltid själv att det är fluffy hotak som är brukt i flänk. Och det är bara brukt och missbrukt. Det som skiljer vi virusörsking, vi går ju utanför det som vi arbetar vid, eller vi arbetar vid, så är det i botten och grund att strämpa efter att få bästa priser för vörerna för lagst möjliga kostnader. Och det är allt an i ödlen och bäge för skipene och för virkene och innanför söl. Hvis vi tackar skipene först, så jag så att vi må röna vaja fisken så effektivt som görligt. Och ha skipan ombord som syrja för fiskaren i första flocks gosko. Så alltså bästa priser fast för fisken. Det vill vi med vajan så effektivt, det vill så billigt som möjligt och få honom ombord och så syrja för att ha så goda gosko som möjligt. Vad gör vi så för origin för att rocka hela malen? Vi har faktiskt så i början i 2011 arbetat nybust vi hackar för gaskstöj bord och skip. Och det är så att fiskaren och som man vill det han har så det bästa gask mot han livat. Det svimmer själv. Så kött som han är fiskar och kommer det inte så börjar nybrödningen av fisken. Vi har bakteriologiska nybrödning av fisken och enzymatiska nybrödning av fisken. Spårningen är bara Gosse røyna vid at forlønja nye brødene, så det ikke kommer for kjøtt virus. Her det hakkreisen ombord som likla punktet til øyelig avgjørende at det har en gode og effektive hakkreisen ombord. Hakkreisen avgjørende for at vi får oppnå best og halvgåske fisk. Det er som heter shelf life og ønskemål. Videre så får et stig videre. Vi har sett en gasko leier ombord av hver skipet så les etter en maver ombord som hever evst og arbeid av gaskene i for okken som kjeipa fisk. Så hvis det et eller annet så kan man alltid ta fært ved gaskoleieren og si at her okken som ikke var noe godt, gjør det bedre neste tur. Gaskoleieren så arbeidende av at fiskere var hakkreiter så kjøtt og vel som tilbyr. Så det vil alltid ha en javna og gode gasko akkurat av fisk. Vi har eisne rønt a snitt turatale, til ofte hørst til allmänt at gaskene først og fisk ikke noe gau, og tura langt ned for lengkjer, det ute opp til 14 dager. Og det rett at det ikke godt å forlenge turer. Vi røyner at dette turatale nye av omlai en vik. Vi har her at rett gjørst en hakkreinger leibøyning til hver skipet ser. Ja, en av vi har forståttlegger tansja falske. Vi har haft en mann ombord, alle skipene kjøkken en tur. Hver der har kjøkken ikke alle mann gånger ombord. Hukt etter hvert godt og hvert mindre godt. Og gjørst en leibeining, vi myndon. Gosse fisker skal hakkreist. Begge vi blødgjeng, grivgjeng, rensing, uising, ledgjeng i kør, og kvarst og mersking. Og det gjørst en sånn halter til hver skipet som ligger ombord. Som kan brukas til det kommer til gaskespårningar, og ikke minst at nytt folk kommer bort til opplæring av teimen. Så tar vi landa fisken, så har vi en gaskometer av landet som hikker etter gaskene av fisken. Kjørst akkurat du gjør allan turen, hver så gaskoleieren og båda skipen vi til disse gaskokanningar. Tar vi gaskometeren i Lio, så gjør det en rapport som sendt oppbord. Her bare tidser vi forståttlegger en tur til Heitje, som landet i 300 øren, hver man har gjort denne kanninger av gaskene av fisken,
för hus och hauta ska uppsa, gøyting och så vidare. Man hickar efter hitan och man har körnon, hitan och i botten av körnon. Hur snackar user ombord? Det är en kärre och hur snackar fiskar på en kärre och hur snackar procent us och fiskar är ombord. Här tror jag hickar man efter om fisken är laktor, om utplöjning är läge, om krivjning är läge, och rensing, vaskning och så vidare. Det är allt detta livet så får det ett score, ett samla en karaktär som säger det om goskestöje. Och vi ända för vi är så att vi för hackfröj vi har tänkt någon så sucha vad vi är för gaskan gånger upp eller gånger ner efter uttog. Så att det är spänt på. Så här en bäst ju saltningar ranka gera vi här. Här framlägger vi först och främst uppsa om lei 8-9 ton som är som är. Och vi framlägger bäge frista varor och färska varor. De frista varorna jag till så som nackar som heter loins, enskon och spar som heter tails och så portioner. Hattar ett loin, hattar en misstich eller portion och spar. Vi framlägger färska varor som är flök och nackar och eisen portioner. Detta kan vara färsk och natch som framlägger. För eisen har gåa gosk i landet så har vi infört i Runavik en slurry eisskipan kvar vi tar vi flocka fisken, flocka ner och ser kallt media som är slurry eis till simpelthen bara vatten och salt som är kallt öl längt ner så att trycka fisken är kallt och alla jobben framlösna. Det är endast måte att trycka att fisken inte fast mikrobiologiska växter under framlösna. Vi vet att fiskar över hött, han är richer och han är skrävo. Det är inte mindre än cirka 40% som är det. Det är som inte vet att han har hött. Och haft en rickor och haft en skräva. Skrävarna fristar vi i block och sälja till en kontaköpning i Kanada som brukar skrävarna till att framlägga det som heter fiskgelatin, fiskagelatin. Som är brukt till som ingredienser till allt möjligt. Höttene och ritcherna framlägger vi i lötene mest till minkaföver till den danska marknaden. Danskar har varit oförra framlagt mink och har öjliga goda kvalitet av tarra minkapälser. Vi säljer omlai 5,000 tons av minkaföver till Danmark kvart år. Av samstar vi samma köpare göken nekvar. Vi säljer eisen näka av hötten och rytchen till höttavish i Lorvik. Ja, så är det här att jag attlar faktiskt för att visa dig en video, jag vet inte om får det av skärmen. Det är så läst att det kommer till virusökning och kappingar för så vill alla tyna nötter att hitta fylja vid nutjaste takterna. Och reinskjering är ett ökning som kräver hotla vitan och det kräver serfröje. Det är inte bara skaffa reinskjer här. Det kom en ny maskin i Ryssland från Marell som heter Flexicot som har varit ändamåls att reinskjera fisken. Teknologin i maskinen är att det sitter en röntgen i maskinen och stäffäster kvar sida kölet. Och här sitter jag en mynd här av skärmen här, kölen sitter här. Och så programmerar vi maskinerna till att skära portioner på surklassen. Här är 2 robotar i maskinerna som skära kölen ur vattenstralen. Vatten är på 4,000 bar. Och långt efter maskinen sitter 2 roterande knivar som så skära fläskje som tror i portioner. Vi har gjort en avtal vid Marell om att röjta kvar maskinerna vid Uppsa i några veckor och arbeta stövet till skulle köpa en litt. Här så vi så flösarna kommer ur maskinerna, vi packar fäska nackar ända dagen. Nackarna färd av ändan här och där man packar där beinleis ner i flamingokassar. Kylen han blir blåster ner i här. Med portion där detta ner i mitten hämtar ungefär direkt in av bandfristaren här. Hända maskinen har korsen och några veckor, det ser nog så lovande ut. Hauas vi suttja ner och ger några fejler i mitten. Detta vill allt analyka göra arbete till reinskjering och portionering av Uppsa närmare än det vi gör. Nackarna så färd här vi färd direkt i flamingokassar och vi är 3 kilo och så gör det usager och locka
Jag skipar i norrund kanske kan hösta och komma ner i marsnaden i Frankrike eller Tyskland och måndag morgon. Maskinen här klarar en kapacitet som svarar till cirka ena batamaskinen och klarar upp till 50 flök om minuten. Allt an på stötten av flök. Här så gör vi skärmyndena och lötna är de 14 flök om minuten som så sker. Alltså pojlen här hade som man kallar för reject. Här slår hon flätje ut av att göra ändlande fel kan vara beinöjd och sånt. Så det är en spännande utveckling som är igång och man måste därför vi hvis man ska klara sig i kappingen i framtiden. En sån maskin klarar att rangera det samma som kanske jag vet 12 vanliga rangerar klarar sig. Det betyder att vi måste ha till fast flätje från batamaskinen så ska han av pre-trimming till så att flätje rätt att det sker med maskinen. Men koilen är stadigt i flätjen man här tar man här för det. Där man har något att göra här som du såg att föra maskinerna. Hon ska helst köra flätje rej när sagt och så klarar maskinen rest. Nu är det uppe i 84 flök om något. Det är hattackning som vill näka att se bonden där flyttas på hända och handa av en. Köjlen med han blåsten i mitten hända av en. Och så är det en av så grejtar att han här. Kan vi du kan döma säga att portionen vi har avsar stöd skulle i handa banan en är stöd skulle i hinbanan. Här så gör att han är damen som tar emot och nacken och så packar där ner i flamingokassan. Här. Hesa damerna här i världstrujas vill lägga portioner in i bandfristaren som sover frist. Vi hade också söka att 4 månader i hesa maskinen är flera. Här vi väntar att kunna framlägga upp som billigare än man gör det. Det är alltså mindre lönar kostnader per kilo. Här är det att hade de söka att vi får en bättre utnyttjelse av flätjen. Du får större past i nackar. Och det var penare portioner. Ja, så kommer vi bara fortsätta vid framlödene. Gott att gå tekniker. Ja. Hvis vi hittar lysen sövlig på uppsatt framlägsel i förrjun, så hvis vi färre 20 år efter tøyna, ta kan livet være velmakt. Så framleidde man nok snakka blokkvör i förrjun. Visst som jeg arbeider daglig runa vi framleidde nesten bare blokk. Allt gott om det. Blokkvör er som så en vörra som blir brukt til videre framlegsel erastan. Typiskt til oppsæring, framlegsel av fiska, panera og forstokkende vörren og så videre. Senast 20 år har framlegslan i stora mån flytt sig från blockje till portioner. Som vi visste ju an. Här är det att röjna vid så att framlägga näka fisken utdrattna till att säga fiska nackar och fiskflök. Vi har utöksliga atlander om affär STV-are. Vi har, så skundar man säga att det finns stol från fisken runt om till dessa världskatterna som är färgen av backastorske och som är i om 2 år. Tanken till är att flytta och mer i det som man kallar för value added products, det vill säga till vörder som har finns tillfört den eka virusväxter. Det kan vara, det är inte någon rocket science som så, det som sitter här är vakuumpackade uppsamnackar och det är panerar portioner eller spår. Det är som så inte så nytt och så, men det är ny huxan innanför Uppsala gusher anno 2018. Hesa vörna jag känner väl från laxen och backarfrost framlägger stora nökter av så. Hesa vörna här vi framlägger för Uppsala. Eisen i färre seafood så toy, men alla vitanen och know-how för faktiskt för backa ta i färre seafood för hesen i 2017. Det är alla vi så ta upp åter. Sälja toy att hvis du hickar efter den framläggelsen som är i förrjun det och Uppsala.
Så det ikke veldig nek oppsa virker etter. Onker sier en av det var ikke plass for en 3 måneder alltid. Det ikke nek mer enn 3 i det. Du har akkurat klagsvig, du har akkurat sore, så er det akkurat små rett. Trobeleisen han, eller avbjørelsen han, at den framleisene som går 24 til for så vidt mer til å minne det samme som alle gjør. Alle framleier frister, observasjoner, til cateringmarkstein pakker i 5 kilo væsker, som vil selge til Tyskland og Frakland. Så jeg trenden av markstein. Hva hender av marksteinen? Du har store kjøpere som faktisk blir større. Det er ikke kjøpere skjæren, han bare minker. Du får større kjøpere og du får farge veldig med. Bare for å ta onker nødstømer som vi kjenner, så vet vi til at 2 store fele, andre var frozen fish, hitt var fintos, det er det ser man et enda større fele, som heter, ja, langsteider det. Det er bare du enormt størst. Et annet døme er fele i Frakland som heter Breik, det er kjert til et annet størst fele som heter Davishell. Det var 2 store fele som ble enda større, som så opphatt kjert av en amerikansk ulløvfele. Og vi lytter for en gang, vi færre alle kursen leie, vi benker på, og vil selge dem observasjoner. Og her kan nesten velge å reka, og det som hender er så til at vi føringer underbjør en annan, og at samme marsene er. Så enkelt er det. Tog hoksa vi, hva kan man gjøre for at lykkes som brød av løsene på ord, og gjøre løsene til arbeid, så kanskje vi har sindre større virusøkning. Tog hoksa vi, at vi holdt vi å prøve også som er til. Så er så man for. Løsene og saltfisk, vi har det visst av tofton. Vi har gjørst halvt i kjolver en øyelig vekre æstjø. Her sitter vi 2 toskafløk som sitter godt ut, halvt i kjolver. Vi har framlagt saltfisk av toften i omlai 3 år nå. Ikke så vi framlagt så større nok, det er alltid 4 framlagt vi har 2000 tons. Vi har valgt bare å satse på fiskarøver, ikke fristarøver i 4 bitsebusjer. Helt å satse på å ha gode fisk og kjøpe partvis fra egne skipene og partvis av fiskermarsene. Vi har altså akkurat egne sølemann og Hesnøsland som bor nede i Madrid og selger akkurat saltfisk, særlig i Spania og Italia. Hvis vi færer lysen bare ut hørsel, det hittar et noen tølen, hva er det man tåser når man snakker om virusøkning? Det er vanligt og nek herrens år at en plakaversk så gjør man det som man kallar for en derråkningsskap og en vikråkningsskap. Hver man simpelthen hikker etter hvis du framleiter i kjør, hvordan ser tølene ut for dagen i kjør. Du har raver nøktene, du vasker at du kjøpte raverne 4, og du har alt produkten du har framlagt, og du vasker sånne lønner du betaler og sånne pakning du bruker for så synd. Jeg skal bare vise deg at løyde døme, et tankdøme ur oppsa. Hvis du kjøper, det er alt vist per kilo ravbører, det er alt råkna såleis av vist til per kilo ravbører. Så kjøper 1 kilo oppsa, som til dømes kostar 6 kroner. Og så får du holdt jeg framlegende oppsa til imiske ører, det kan være nakkar, mystisk og sparl og fars og bita blokk og kvart og sånn. Hva er så mye av søleprøyser områkna til ravere, det kan til dømes være 14,5. Så sier du 14,5 minus 6, så har du en virusøkning opp av 6,5. Det vil si av i øren at du mer enn fordobler vire av raverne gjennom framlegslyst. Raveren i hesseførene sverer til 48%. Så har du nekker utreisler, framlegslige lønner kan vel dømes være 4 kroner, pakninger av 4 øre, orska 4 øre, og framlegslige utreisler på omlai 30 øre. Det vil si at det kostar omlai 5 kroner å framlegge kilo av oppsøy farge. Så har du det som man kallar for skiftesallopp, som er 2 kroner 20, til å dekke alle faste utreisler i lønner, vedlikehold, retter, avskrivingar og kvartansund. Så er det spørsmålet, hver fer at landa var siktene av virusøkning? Hon fer, og bare for å vise det er simpel rockstitch, hvis vi sier vi framlegger omlai 20.000 tons årlig av kjøper origin, det er ikke helt alai. Hvis det er korona vi går tofter. Så er virusøkning 6 kroner og 3 ganger 20.000, det sverer til 45 millioner. Av hesson tjalta vi alai 40 millioner i lønn.
per til framleisene. Så kommer hyrene rett, så det mest ganges ut vei. Pakninger fer vi cirka 6 millioner, og orska vi cirka 4 millioner. Og så det sånn her, hva sikkert ringvirkningseffekten som alle snakker om. Hun skal ikke undermøtes. Smier, elektrikere, omkring just nå, sier han. Takninger av ymsesleie, malere, trygginger, og ikke minst, den lønnerpersonell, her skal ta skatter av lønene som per beid til land og kommuner. Det er utrolig større antutning for det føreska samfunnet. Og ikke minst, det er arbeidsplass som er flerkavirke, som bruker sånne folk, og det folk som for større parter er ofaglært, skal vi minnes til. Så kan det ikke være vi å provokere lydsynder. Vi har så vidt jeg sitter omleid 3 segmenter i fargen. Vi har elvinner, vi har belagska vinner, og vi har bottenfiska vinner. Så hører man seg veldig ofte at det er virusøkning. Vi må satse på mer virusøkning i fargen. Og jeg føler det ofte som et skott av bottenfiska veien, at vi virusøkning for økja for lyd. Jeg har arbeidet i 20 år innenfor bottenfisk, og jeg har i alle årene arbeidet med at virusøkning så nek som mulig. Så jeg spør jeg hvert segment virusøkning raverne mest i fargen. Jeg hadde utan iva at det bottenfiska veien som virusøkning sine raver nek mest. Vi tar hinna på vinna, belagska vinnan og elvinnan, som sjølskynsøver, alt godt om det, det er fantastisk. Elvinnan, hon hever så flotsennek, siste årene, fra Atlanta, en større part utenlands, til Atlanta alt i fargen. Vi da finnes jeg, tror jeg, flott virkjer, et og sore, som tror jeg brente, som kommer opp at den er kjøtt, et og fuklafyrre, og et og kallafyrre. Men hva gjør hans virkjene? Jo, det er heilfrista største parten av raveren. En lydel parter vil kanskje skåren til løk og fram. Det er godt, det er fantastisk. Men her ligger alt annet lyga et øyelig størst potensial alltid at vi røkker denne parten mer. Sjølvande treit av at vi er kappingar før vi okkar kappingar neder utenlands, og at vi tar marsjen over etgånd, ikke skulle ta toll og så videre. Elvinna i det alltid okkar største utlåtningsvinna, som gledelig, fantastisk. Hva gjør elvinnan? Jo, hon utviklar laks fra smålt lykka til tøk. Det er flott, fantastisk. Vi utviklar ganske 100 000 tons laks i morgen. Laks over tidsen har slaktaver, har usaver og sendt til Feskaland. Alt godt om det. Vi får gå om pris i Russland og USA. Men minner vi legger eisne størst potensial i at virus har vokst laksen vujere. Jeg vet at Bakkarfrost gjør det. Vi har større en parst. Jeg har gjort det for større en parst, kanskje minkas ut nå. Da er det mist omkring ultra. Men her ligger eisne størst potensial i at vi er virka. Tredje av et kappingarfører. To som kappingarfører, gå så litt vi fyrer i fargen. Vi er ikke lengt vekk bort fra Alheim nå, midt i Atlantshavet, midt her som fiskeren er. Men vi tenker at kappingarføren i okken, sammanbor vi okkar kappingar neitar, så er vi ikke rastidler vi utkjent lønnen til dem, så kostnad generelt. Polen blivit et land som kappast vi okkon, en større parst av fisk endar i Polen, tyvärr. Bei fiskor og fristur. Lønnarkostnaden i Polen omlai en fjordring av okkar. Kina ännu verre, han kanskje en 8. parst av førskolønn. Så det hese låntene vi skulle for så vidt kappast vi. Polen framdag bergfäxt og frist. Jeg spekulerer som driver og gjørskvalg, altså. Man kan stilla seg sjåan spurningen. Hvis vi landa av Uppsala i fargen, hadde vi fisken nere i Polen, flott bra fisken nere i Polen, framleid han her og selgt han herfra. Det kan vel huske at det er et bedre konsept enn det som vi tar. Men det er ikke det vi vilja. Vi vilja skapa noe ufarg. Det som vi så kom kappast om til at syrja fyrir vi tar bedre og feskare vører enn hinner her, enn det er polakkane her og kineserne her. Og vi må hugsa mykje takne, så at vi klarer å framleie kappingarhørst vi under. Det er et lømmes andre maskinen her som visste mye an, så kunne vi et svær av tog. Alt gjald, så som veigjald, undergjald, har beinleis neilige avvarskene kappingarhør, det sier seg nesten kjolt. I flere gjald, verre gjerst kappingarhør. Marskna var etgångt
Till några till politiker så jag vill att vi tar goda marknader allt gångt. För öll några vörn och så näggo marknader som gör det. Så alltså vi skulle tala tal. Vi tar för koston finns ju allt gångt in på turkiska marknaden. Här var en sände nämnt här nere för några veckor så igen och jag kan bara fortälja dig att vi fick flera fyrirspurningar i sista veckan i Torskaland uppe på flök och för också flök för oss. Så det är inte oaksande att det är marknader som kommer att betyda sin för oss framöver. Jag vet att torskar har köpt nog större mängder av Uppsa, Beijer norra och Ryssland. Brasilien är marknader som man vet inte är ordentligt öppna än. Här är en större marknader för saltfiske som kunde vara att lyckas till det förska samhället. Framtiden till att skriva stå i för och som framlägger och en uppgåva att kritik om politiska system är syrja för jag vet att trycka längre karmar om fiskevinn. Inte det är så läs och marginer så läs så bara kan man att det blir lite till. Det var onka mening i fiskevinn utan trycka karmar så enkelt det. Och i löver en utskip och i löver land är simpelthen tänkt där att trycka karmon och längre utlit. Och så politiska stabiliteter här vinna och eidka kan vantast flera år fram till det kräv. Så att det ser nyskipanna som blev sett i versk för någon månad så igen. Och det är virusökning som framgångar alla vägen i jakt nyskipanna, men jag har öliga tro på att jag finner det av akkurat kvart i nyskipanna egentligen stolar under virusökning. Antitrust som är en pastor av fiskevinn nyskipan du ikke suttja skal beinleis skapa eka virusvöxtur for fiskedegar eller kvoter suttja heldur ikke nekka virusvöxtur ut høy. Vi tar ikke løgna vi ganga innenfor fiskedøven heldur enn kvoten. Jeg kan bare nevna at det som fiskevinn nyskipan legger opp til er at du først en kvotaskipan som er baseret på 45% sövlig fiska börjar från 2012 till 2016 och 25% där. Det som råkar läsk och gör det fjör. Kvarta fiska och konkafisk och torsk och svarskalla och kvarta så inom det blir till saken. Hvis vi får en kvotaskipan tror jag att vi fiskar och konkafisk i 2016, 15 och 14. Då fiskar vi Uppsa. Så det har inte bort till. Uppsala av rattendon och kvoton då är helt inte så att jag ska ge eka virusväxter tröstremoter. Då ska du betala för att släppa fiska och det har vi sett att det är jalt och jalt ger kappingar för värre. Uppsala vet om fiske, 25% av vet om fisken ska uppsala. Det har du helt inte så att jag ger eka virusväxter helt då är så att det är eka beina att ta med som utflytta hela fiskan fisk om man får händer av större part av kaken att flytta beinlös och arbeta fisk urför. Tillfånget själv är heller inte eka virusväxter. Första kajkanter kanske. Här tycker jag att vi får förska vör om förska kajkant och här är vi väl ett gång till augusti så jag förska visst om det är kappingar för att köpa. Så är ett punkt att säga som vi måste ta vid är att är kräv om man vill bruka rist och i uppsatsrollen framöver. Vi har inte med kräv om rist, vi är sannoliga vi på att vi skulle rösta och grunda skinsamt. Men vi vet att det är att omlai hälften av öksen runt om förjar är stångt för fiskaroi. Och en större part av hamnen är stångt för varje ungfisk. Hvis man väljer att tro till att risten såltar ungfisken fra, och det ger vi tar just färre kanningar själv, så då inte så att det ska bära ha rist och samståndes ha stångt ökser. Vi menar att vi hänga tejpa i tingsene och visliga samman. Det vill säga, inför det rist så ser vi öppna till lejerna som är stångt där väckna ungfisk. Om vi trycker på framtid i förrjum med virusökning så må vi syrja för att hese tingsene är i läge. Att vi tar kappingar för som är gjorda. Att vi tar marsknader ettgångt, allt tjeva. Och vi tar virkna futsingarmarsknader som vill och tår att göra näkar att futsa näkar vilöver. Att vi tar vinn och granskning som granskar innanför virusökning. Samma vi vinn.
Og at vi sørger for at det var storhetsmøleikar til virusøkning. Som jeg glemte å få i, så ganske i bortja vi, det var at vi fiskevinnen og skipan krever at utlendingar skulle urføre skulle fiskevinnen. Det overskar så virksomheten til for Origin Beinleis og vi er sammen i 25% av fellanum. Jeg skal ikke si hva det er rett og hva det er skreft, jeg sier bare at jeg skiljer ikke ordentlig grunderna til det, at man er så bensjen for av som utländsk utløven i fargen. Det kan hive en stål punkter av menning i fargen. Så det skaper også noen trobelager som ikke var støy. Jeg hadde ikke høy noe rett. Nei, jeg får takke til konfiri at jeg får høve til at greie din frahesten om virusrøsene til åkken og færre Origin, og ikke at jeg kunne fremholde om det gav om det. Takk for. Ja, takk for det, og lukka mykje om du melder deg i sambandsflosjen eller ikke, så skal du ha en gav at fyrir er fremløvna, så derfor reitar det. Sånn det der. Jeg vet ikke, hva er noen spurningar? Ja, kan jeg gi noen spurning? Jeg hadde skal melde denne flosjen opp beina vi. Nej, det är akkurat det som sambandsflok huxar och det bör att det är fluffy ting. Så vi tog att det in och Bridget Danielsen, Edmund minst eisen, då snackar vi ölenek om det danska förädling. Ja. Och det året blev ofta missbrukt tog jag tog saktans här negativa förädling. Ja. Tog får vi det bruka ett år som heter virusökning. Ja. Och det här så tid praktiserar lötene vi till döms att köpa här mycket linjen här från Island, ja. Det är virusökning och det är inte det som sambandslockaren gänger 100% uppe i och Edmund och marknaden att gångna till överst uppe här så att melda det äntligen. Tack för det. Vi får ikke gjøre høvedet så øyne ikke å si noe, at vi er ikke til klokken som bærer seg, men Johan mener vi var seg. Ja, takk for fremmålet, Jesper, det er interessant. Det som vi også til nu nevner du at vi fremlaser kostnadene førende mot til Polen og Kina, og videre godt til at Rød-Grina sender alt ut til Kina, til Polen ble fremlaset og annars til Kina. Og Ravran som kommer fra Norge, hun enda vel eisen i Polen og ble fremlaset, mot til okra som sannsynligvis er det norske kanskje bedre enn okra, eller feskere kanskje, som hun skjøtter marknaden. Men som vi har skilt det, så er det alle på Amerika, vi utenfor som eitur så lite stora avtagare till något som heter MSC, som du sikkert känner till läst. Och jag skiljer att hemma som är i Polen att det var inte sält till några större kött i Europa utan MSC-godkänning. Kurs är standron i förrjun i samband vid det, och det vill jag gjort det, Bottenskravstallan och det förrjun har vi det bäst rykte av själva och var så att kvärt är MSC-godkänning, kurs är stor här, kritiken till oss. Ja, det er en fin spørning, sier Johan. Jeg heier MSCA her, jeg tatt det av Gjørskvaldet. Tror ikke jeg det var nekt, men vi har før ikke oppsynt live MSC godkjender i 2013. Per Origin for altså en ting sammen vi JFK, og jeg har tilgang til å søke med MSC godkjending av Opsa-stånden. Og det fikk vi så gjøkne først i 2013, og her var stadigvæk MSC godkjendingen av Opsa. Så Opsa-stånderen i seg selv er ikke utla fyrer i førgen, han er rymlig velfyrer. Så her har vi det bedre med seg godkjennelsen. Jeg sier bare at hvis vi ikke hadde vært noe det, så hadde det slett vært helt Opsa, så enkelt er det. Hine båtfiskarsløyene er så vidt jeg vet, har ikke godkjenning, men jeg halte man er i en tilgang til å få långene og brosmene godkjennende, så vidt jeg minnes, det er ikke det sikkert ut. Men man kan säga och vilja kan man vill om MSC, om det är gott eller ringt. Jag valde att det är en fällskap som också mer om hänkar än något annat, men den är inte vi säga, vi var nöjda för att det kan marknaden inskjer, och marknaden inskjer MSC, och vi var nöjda för att mot det. Uppsyn är typ bättre MSC godkänder så här är det runda väl för. Hvis vi tar konkavisset till dem så vidare fiskar nu, han är inte MSC godkänder. Men han usländsk är MSC godkänder. Vi tar fiska Opsa västan för Mykines
Och så tar jag för döm. Vi söker uppstart konkafisk. Vi söker konkafiskar som vi är upp till 20,5 kilo. En sån han så stor. En sån konkafisk han är där mellan 30 och 100 år. Och man har sagt i förrän det är inte konkafisk till. Alltså här är näck konkafisk till och det är stor. Den konkafisk som vi fiskar väster för Myrsnäs, han är större än den isländsk. Han är väl dömd av marknaden i Tyskland och Frankrike. Så men tror jag att han inte kommer sig godkänd, men vi klarar sälja något lokalt. Alltså han som inte väl dömd att han ser sig själv. Alltså det är MSC-godkänd i en grundtal negativ. Jag tycker att det är gott last. Ja. Hellstovan har sagt ut att 5 tons är gott last, 6 tons, det vill lyckas vid gränsen, något av herrans vara. Nu fiskar man 18,000 tons. Eller här lägger det liv på ja. Och men då man MSC-godkänd, va? Så då undrar mig man kan få en MSC-godkänning eller kriterierna i hur det är under. Men jag hoppas att det lyckas kunna få att resten av staden det är ju allt för mycket för att komma av marknaden ja, som du själv säger. Jag vet som marknaden är gått. Ja, alltså det är marknaden som bestämmer hur vitt man vill allt. Hvis marknaden vill ha MSC-godkänning så må vi göra det. Alltså och vi har uppsam som är MSC-godkänning vi manglar in fiskaslön och vi må också om fiskastånarna och syrja för vi har gått stånströkt eller få att MSC godkänning så enkelt det. MSC kommer av Ican alltid det är andra på år för att fylla upp på hur så långt den är. Och hvis man inte gör helt kriterierna så missar man godkänningen. Det är det. Ja, vi tackar för det. Vi får alltså till nästa ämne och till politiska ungdomsarbete i sambandslossningen och till Eibjörns skole formar i ungdomsfällan samband. Skalom och sådär. Man hampar inte, nu är allt strömma och myntor och tecknar så det är gott ut av myntorna. Ja? Nå. Gå sambandsfolk och gå fundalodagare. Jag får att göra tacka för möjligheterna vi har funnit någon. Och att några ungmannafällan har sett att skrua. Så att några får sagt några huxaner om det som rör sig i samfällan och det som rör sig i flottsen. Nu är det ett år livet sedan jag såg Hotel Vån och bär fram roen. Han roen snur sig när om hur och var vision i ungmannafällan. När kom på lite ståna och till det som var trots sin rum i det. För en år sedan där ser man bara samgångna vid en skoten. Det ser man skoten som cyklar in och aralejt att det inte kör brott något särskilt. Där var ser man stev. Vi har en fast fristning av Rutschweidinschne och en stjärnarskibanedline och lösningarskjalle som att rödna döma väl lyssken i samfället så ska det just lättare att tjåvalt någon att få tarra huxanar om att frälst förjar eller frälst förjar gör till verlag. Så en samfällan är som sagt lite brött. Skotan tidsjes alla tog lite i andra året. Där har funnit ett fiskemi som inte har sådär fiske. Han fisken där få, han hackar det inte. Det kommer bara det men fabriken händer lite. Hette så några som åker samfällan vet lite om. Och Milan har tagit pura kurrör där tagga antas ner på tunkarna. Det är spett för förrän John där man också om vifferna som åker finche. Det också att det bestyrings. Till det hoa bilder som skipan ska bråta, men ankursvägna så är det sån att det inna bråta där. Däckaren har melda pass, därför är jag skotene, eller vad det är kärtlöj och allt det som skipan säger. Och... Fan mig. Vad? Bara missar vecka där. Ja, och... Det vill inte löja bojen som skiparen gör där man. Men har sett att så många skudarna brått jungen alla altnar och kommer jungen där härliga vindarna. Där man kvar säga sig att ankrar eller flera går vi går där vet jag. Heter jag stå i ungmannafällan så är det ju en stor mening. Det shoppen det ses och hörs nog till någon för tiden. Så är det resten vi att hin ungmannafällan. Och det är vision att han har att det går funtast och vilka imus mål som för jag när ser tutningar med Joel Vigomant.
Och gröna var vill checkfunder som var fyrskipa av ungmannafällon och låta till tilltag som var fyrskipa av välfällon ungmannafällon och till tilltag som områder mål som säljer har också av. Och i oktober månad senast år tar låta Anna Falkenberg i Finland till årlig och en error-stömna. Ståan männande och det läggas jauna limer att rätt. Troblasen bara han att åker ut i fiska limer så får alltid spurningen ett ungt folk sambandsfolk alltså kan huska det för sig. Ja, för är sambandsfolk. Är sambandsfolk till kan sätta in för några tusen sambandsfolk sen kan för det. Vi med väl passa till huksjona i sambandslösningen. Och jag vill vara vitla att göra sambandslösningen en flock som kört att det kommer sitta stanna i styrelserna. Jag kan gynna för rutschflaskapen om till suttjök och små grejer. Om vi ska inte göra passion sörjant. I suttjök 4 månader blir vi en rutschflaskapen särskilt för en unge som ofta leder till andra långt än och nödvungar. Ethos, logos och patos är det heitet som går att känna. Men att ta sig logos för ett ungt folk till är inte nämnt. Det månader lättare för att gröna vid känslorna. Helt så grad sjåveld någon tar argumenten i samband med rutschflaskapen, så kan inte långt tog och en sannar att här ser fullt upptidgen av känsliga ratsna, patos. Till spett, för det tidsas att det unge folkene, de äldre eisene, vill jag gamla vid välfärden. Så åker av att höra på hos några pengar schreimen landskapsan vid rutschvärdingarna och eisene har gått på kvärs pengarna färre. Där färden blir allmannaverse och hälsoverse och till pensioner. Och här är det ju som långt blåa, så då undrar mig att folkene eller hese folk, vi jaunarflosjonen, som sier ikke være en samrydgeslokk og 8 til å kjøre svaret djupere. Om sambandslokkeren og ungmannafella i samband sleva løyve lia, så er det nøyet at det vil samskifte med tingklimene. Så at alle tingklimene vita hva kvart gjør. Jeg sier ikke at alle skal gjøre det samme og etkva det samme. Men det tøytninger med ikke være greier, så er ikke også så syda sylinjene, til ikke reande og ikke sørst alarmerende vi kvart. Tøy at tåsagra tingklemmer ikke saman, det noe åsamder, eller hva skjer innan oss tingmannen? Hette vidla lekk om trover av flottene, så gå tingmenn og leisla tåse saman. Eisen er godt om kunning og mimisk mål anna ble sendt ut til beinleis ut til lokalfellene og ungmannafellene, så åker kunne formidla bøyene ut til okra limer. Altså så tingbolkron kom tettere at livene kjasser. Omframt att ta sig samman så alltid det öliga tydningar mycket att för ensdag och torra boa för syn huxan. Så hur ska man vara banchen för att standa vid det som man hellre är rätt? Till ranchen säger att alla ska vara samter, men det är en fortsätt för väljaren och gemena föringen att han vet vad att standa då i mycket malen eller vilka attention. Minns till att jag slogan jag ner ju att det går vidare vad det kan sammanslås. Och jag visar ju att sambandslockaren inte är sätter som en styrvån och konservativ flockor. Vi ser på ifrån kan mening det hej och mimiska malene och att vad det så är stigma att vara bäst och inte att det kanske kan missa att gå. Och också är mycket mot att få välja rätt för jävla flaskorna och ett annat som är mycket mot till att få tänkt unga väljare rätt. Och nöja sig för fler unga att hålla sambandslockaren en spännande flock. Hetta gerur við at horra at jamal sum okur umtjava av fyrir tinja og var spaljós í smal. Det tøytningar meg ikkje for sambandsløsjen er en flokkur som anna en flokkur som gongur inn for heile. Det tøytningar meg ikkje for sambandsløsjen er en flokkur og anna en flokkur som vi heile hjarta brenner for rysfellesskap. Åtta til folk som søkjer sambandsløsjen som en flokk som bærer gang inn for rysfellesskapen. Men og grejer socialliberala flockar. Kvar sjukk det att göra en sammanhang. Hetta slog var raskare av ljósa og munja som avsagt sjukk og at onkel atkona tøyt jo grunche som slapper flocken vågare så att det går runt lägga fra deg. Så har vi hett i hoa at liksom sitter tinchen og det som ute väljare för och nice. Og så den lilla den nice kanskje til at bjå og ung man fallan vit til lokalfundet at det som sitter i lokalnämnden. Så jag såg när man tätta etiken och jag hade samma för bättre inleda det politiska arbetet och hända en halt kunna greisne kvaja sambandsån så är en unge folkene. Några malen som och grundmanfallan har arbetat vid senaste är en av malen som går tås om Örelandsfonden och vi är framme vid RSN. Till senaste landsfond tar tås sig om att få öl och vin ut i handlarna men ännu är inte uppskott lagt fram från några pers. Hur är det också flockron som lägger det fram? Och sätta pelan i hjörna och hinna komma renna runt om pelan.
Argumentene til det samme, det skal gjøres lettere at komme lett for folk å kjøpe seg en øl eller en vinflaske. Og dette er en virkelig flit av rusreklamentene, så folk får et heldre avslappet forhold til rusrek. Og hvis det ikke får nok på at jeg bare får vin og øl ut i handlene, men så kan man bli av det veikere ølen. Folk får ta fra at kjøpe det sterskere løyer og tog ikke ikke ens avskere. For noen unge så er det etisk mål øyelig spennende. Et annet som må ta seg nok om til eutanasi, aktiv dødshjelp. Det var nok framme i samband med fostertøgkjætje at øtla var rettla virlet liv. Jo, det er det. Men det er etla sjukje har eisen rettla virlet liv. Hvorfor de færre herfra, vi nok bare på inne, hvorfor de ikke bare færre herfra og en stidland og virlig anhatt. Det er tingene for vidkommende som er etla sjukker, og det er ikke minne tingene for de avvarende og suttja som kære seilige på inne og senest suttja. Og dette skal selvsagt for just for gåar hjelp og gåar rådgivning fra laknon, salafring og øren som kunne dreas inn, så at bare den sjukje og de avvarende kjenner seg trygg for stående. Nå, da tås av en virkelig liv, kommer også kjøtten av cannabis. Hvor er det ikke lov å bruke cannabis som hele var i fargen? Det er visendal prokva at cannabis er linnande og lekjande for sjukker, og det er heller ikke lukka nok kjører i naser som vitcher hava som er fram der nå. Så jeg vågner at jeg som sitter i tinsjonen, det går under vi oppskådene at det kommer til avkogresk. At det har vært virkelig liv, her en kan klare seg sjølvan, er eisen nega som åttar er vitcher kneivar og nok mer fokus skulle vi sette av. Det er personer fra slættilfelde, og jeg visser at vedkommende ikke 100% kan være visst at det vedkommende finner endemenning eller rehabilitering, så at han seitene kan lottake av arbeidet og klare seg sjølse og heima. Og for de som ikke kunne komme ut av ordentlig arbeidsmarsnæren, slukket sittjøkken er tiltøkere sett i versk, så vedkommende kan gjøre svisjon og kjenne seg vel, til han er verileggende måneder og har vært arbeidet for opp til hver morgen. En vanlig gjerensted lukkes små grunner. Hette er eisende galtande for de som er i saler i etla fyrre. De skal sjølvande av atla til hjelp som de tørver. Og hjelpen skal settes inn så tullig som mulig. Helt fra folkeskolen altså og til en salerføringer er vi tenkt det at folkeskolen omkring landet. Det kunne ikke være oppbytt så leisende at en salerføringer hører til et avvist øtje eller et avvist hele nemgå. Det er ikke et bøtt som har tørva salerføringer hjelp, men de som har vant, de skulle finne det, og vi har sett en salerføring sær og en folkeskola, så kunne jeg avbjørnger som seitene gjør rikosmigler kjøtt bæsast. Og etter eisende vi til abattene i sine voksne mannaløve, då bedre takla støver og er lettere vil leide seg hjelp. Og etter eisende en spæring for samfunnet i siste enda. Nå er alt kjært om tjonabanslag, det er ikke nevna tjonabanslaget, men jeg gjør det lukka. Nu är Chargem Tjunabandslåna till vi är här så och det blåser sig upp att slanga tøy, men och gröla glad för urslutet att George som George så gräsne för framme vi avor. Men nästa sida tjejer är väl jag låt jag samtidigt mannen är just blotonor. Så sen så förra där en kongress till Milan som visste att det stora mankel på blotonor är för ju. Och det kan ha allvarsamma fylke vissa. Som nu är så blir inte tillkännt samtidigt mannen eller det blå. Håas blået har lätt vara för kanna götla, kvarja för. Det är inte rätt att en samflagsfolkar inte får lov till detta, om de vill vara vidla bjärga mannalöv. Det här har varit samma reja blået smågrav. Hette är mål som har stora nova för Jakob, och mål som andra unga var i. Och jag sätter fokus på mål som hese, så kunde vi, hvis vi vilja, fiska några unga limar och få några unga ätkvövar och ha goda politiker i framtiden. For jeg hadde lov i ungmannafellene, og for jeg ble mer visjon og ikke mater, er også ferdig samsvar ved Venstres ungdom. Fyrvrande formaveren Chris Holsprøys og startnødalimmeren Lasse Damtoft var i heim og vidtjere for en år siden. Da skipet jeg også ungmannafellene sammen med Larslen i sambandslåsene for en limatiltak nere i Perlene, her og varspeil ljøs og rysflaskap. Tarbar er greit fra Tarra ungdomsvirksomhet og hvordan det er fyrir i Danmark, og finner framløver fra akkurat mannen i Kristiansborg, Edmund, som greide fra om hans her tøy og i Folkeadinsjonen og samsarvene ved Venstre. Anna Falkenberg var her, hun greide fra munnen av politiske flokkene og samarbeid der
så att damer och över färgen kunde få en helda mynd av hver flock stå i mun till kvar annan. Tiltak enda i en tjatje med Kjørskale Bjørn Samuelsen, här det kommer fram ett herra mening om ryslaskap. Tiltak var väl vitja och väl etna, och grött för att säga en rikva punning som över framtiden kan bruka. Vi har frest fra leisene i Venstres ungdom at Venstre stolar som samsvarer nå. Vi får at nu høyre takka Lars Løkke Rasmussen for det. Og vi vågner dere fremtiden for at få byggt en god og sørska fellesskap opp. Hetta først eisne for å visse at dere unge i førjen får innlitt i hvordan ungdomspolitikere i Danmark sprer seg at, for maler i skra i danska samfunnet, og somleis får dere sett førjer av vereskorset, så denne får innlitt i okra arbeidet, og i okra samfunnet, og i fremtiden for denne eisne videre hva førjer er. Framtiden til ungmannafellene, hun tidsstår å gå, og har gå folk i nevntene, og som har imisk avmål, og er visjon innenfor imiske paddler. Og det er øyelig godt. Jeg vant det at kommende år i ungmannafellene vil jeg bjå på når det samme som året som er ferdig. Og for å lute til tjekkfunder, til funder til sambandslåsene, og at det avgjør seg kommer mer fram, vi også avmålen, og å vågne at det ikke tingklimene er i videoen. Så at dere sammen kan gjøre sambandslåsene til en flokk, som er en fjellprøtt av velskra og nok beina standa. Eisne vågne går samarbeid ved Venstres ungdom Hilde Vloika, og for et atlan til Danmarskare Avitja Venstres ungdom og Lotaga til Orli og en RA-sauna som er i Arver Hilton i London. Nei, Orsaka, i Oslo. Ja, gå så, ja. Så. Hetta nok senaste roan som jeg halde som form av ungmannfellene. Da vi til kommende i Alfons så vant jeg at omkrar nutja krefter, krefter kommer til å giver, men jeg vant det og jeg håper at jeg vil så ikke angstene i sambandslåsjen. Spørningen er bare hver. Personlig får jeg si takk for et øyelig samstarv vi tegger som 20 for seg med Dottel Funter, og til velgerfølerne, tingmennar og sånne lasjen i sambandslåsjen, for alt det som jeg har lært, og for det jeg har gjort med å finne. Og så får jeg eisne innskja, vegna ungmannfeller får jeg innskja Helga Abrahamsen til lukke velen, og takka Magna for tøyina, og vi er vanlig at åker har meirluta av kvinnerne i ungmannfellene. Men ja, at åker ødel får jeg ha øyla godt samsar framme. Og jeg vanlig eisne at jeg får takka deg vel av en kommande formanne og en kommande nevnt til ungmannfellene. Så takk for at du glødde, ja. Takk for at dere finner målagene av vi. Framalde det går fund. Takk for det. Takk for det. Hvis dere har en lukla vimersning eller spurning, så er vi alle ikke noe, men vi er i tøyene nei. Så at jeg lærte ikke opp for de store tjertsene til å være nær for. Men hvis dere har en lukla vimersning, annars færer vi til neste punkt av skrum. Takk for det. Håboger. Vi kan nå. Ja, takk for det. Takk for det. Takk for det, Bjørn. Så færer vi til neste punkt av skrånene, Arjen Stetjen, og til politikkmenning i sambandsløsjonen, og det er Magne Laksafoss, løkningsmøver og verskatanleier. Magne, gjør så vel. Jo, takk for det. Jeg skal ikke bruke for deg at vi skulle ha en pause med oss, ne? Bare stortgrøy fra hver og i status er vi politikkmenning av verskattlandene. Og her er det sånn at her nøkker av politikk og økene kommet i noen omlag skjei kommet i noen, altså det er gjort oppskott til. Og det så, det skjei her balkar har arbeidt vi et år av politikk av imiske økene, og her skjei oppskott gjort til det. Og så fer det seg ut til formennene, eller til velfellene, og her fyrer at de ferdig ut til velfellene. Og velfellene teker så støve til deg, og tar vi velfellene her og hukte etter tag, man lyser i jøknen, og tidser hatt fire kaffire brøyting man gjerne vil hava, så kommer det inn etter om det halve andre måned,
Så kom han inn etter, og så var det Kardjøknen og i landsnevndene, og samtidig her på et. Så det at han offisielle politikeren av Tøymen Økjennom, Kjøsamballhøysen, at han har til. Her det så nøkker som mangler en, som ikke gjørt, ikke skriver igjen, oppskotten ikke gjørt den. Og til stafettene vil så lette vi til Helga Arvansen, han kommer av Kåre til Jøknon, og sørger for resten av prosessene vil Kåre Jøknon. Og somleis vi tankar noen om at bedre vi til å gjøre det til en politikkskola og lære okra velevne opp, og her vi kunne standa vel til det vel. Det var vel noen tannstafetten øysen tidsen opp. Så her vi politikkmenninger ved skatten, lette vi til Helga, og at her stått det. Jeg var ikke noen spurninger til det ved skatten. Det det ikke. Ja, takk for Magne. Nå har vi en stekk, og nå klokka 2:30, og vi lysende framme for tøyene, så men vi halvdan stekk og byrja etter cirka 2:30. Det her stekk på 15-20 minutter og så, det passer seg øyla vel. Og så har vi Vidjan fra Venstre, og statsminister Lars Løske Rasmussen som kommer av. Så vi har stekk i 15-20 minutter.
Thank you.
Vi har alltid at det var for jeg går og kaffe noen og en stek. Og nu blir jeg datter, så blir jeg folk komme inn, så vi kunne lust og alt og næsta. Og jeg får at bjøa formann Venstra, Lars Løkke Rasmussen, statsminister i Danmark. Gjør så vel, Lars. Tak for det. Og god eftermiddag alle sammen, og først og fremmest tak fordi at jeg måtte komme her i dag og bringe en hilsen til jer fra Venstre på jeres landsmøde her i smukke Tórshavn. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Tillykke til Helge med næstformandsvalget, og tak til Magni for den indsats, du har ydet på den post. Og fra vores side, så glæder vi os til at samarbejde med jer begge fremover. Det gælder selvfølgelig i det hele taget alle, der er her i dag. Det er ret at være i Tórshavn. Smuk by jo, med fjelde på den ene side og vandet på den anden side. Smuk syn, og jo noget anderledes end når vi inviterer repræsentanter fra Sambandspartiet til årsmødet i det flade Herning. Det må jeg ikke sige videre til Lars Krav, borgmesteren dernede, men der er altså noget over den færøske natur, som vi ikke helt kan slå på de kanter. Og det er jo en af grundene til, at jeg altid er glad for at komme til Færøerne. Det er nemlig, og det er ikke kun fordi Solen siger det, det er fordi jeg er glad for at tage turen herop til Færøerne. En del af det danske rigsfællesskab, men jo også 2 forskellige lande, med hver vores særpræg og vores forskellige måder at se og ikke mindst gøre tingene på. Selvom der er meget, der går igen. Da jeg hørte her for et øjeblik siden det meget fine indlæg fra formanden for jeres ungdomsorganisation, så kunne jeg jo høre ekkoet af en VU-formand, der talte om, at nu må vi gamle se at tage os lidt sammen og forstå de unge sprog og de emner, der interesserer de unge. Det minder meget om debat, vi også har i Venstre. Så der er masser af ligheder, men der er også forskelle. Og i sin nytårstale, der sagde dronningen, at, og nu citerer jeg hende, et hvert lands særpræg er et spejl af dets natur. Og er der noget, jeg har lært igennem efterhånden en del år som statsminister, så er det, at dronningen har altid ret. Og landskabet i Danmark, tja, det er jo noget fladt i sammenligning med det, I kan byde på. I har jeres dejlige klipper, forblæste fjelde, det vilde hav. Men det skaber også en sejhed og en udholdenhed og en standhaftighed, som man jo ikke kun kan se i naturen, men som også sætter sig i det færøske folk. Og det er i hvert fald noget af det, jeg selv med årene har lært at få en utrolig respekt for. Jeg synes jo, det er fantastisk, at 100.000 mennesker på de her øer er i stand til, altså ikke bare at vedligeholde, men at udvikle en kultur, sprog, kunst, poesi. Det imponerer mig til stadighed, når jeg er her. Og jeg tænker altid på, hver gang jeg er her, at størrelsesmæssigt så passer det indbyggermæssigt med den kommune, jeg selv var medlem af. Og tænker tit på, altså uden at forklare det, den kommune, jeg selv er vokset op i, at hvis man sammenligner altså med hvor mange, der kaster sig ud i kunst og kultur og foretagsomhed og virksomhedsetablering, altså det får man en enorm respekt for. Det har jeg i hvert fald. Og jeg tror, det hænger sammen med grundlæggende de omstændigheder, der har været på Færøerne igennem århundreder. Det har skabt et sejt folk. For ellers så kan man ikke, og har man måske specielt ikke kunnet i tidligere tider, håndtere de barske betingelser, der faktisk har været her. Det skaber seje mennesker, og det er jeg glad for. Min kone siger i øvrigt også, at uden den sejhed ville man ikke kunne holde sådan en som mig ud. Så det er jeg også glad for.
Nå, der er masser af forskelle, og de ses jo også i den måde, man omgås hinanden på i det politiske liv. Da min regering havde været igennem lidt af et stormvejr, og det har jo været nogle gange, men det var vi også for små 1,5 år siden, hvor et af de partier, der ellers støttede regeringen, stillede ultimativt til regeringen om, at den skulle gennemføre nogle ting, som der ikke var flertal for i Folketinget. Det var lidt svært. Og der måtte jo så løse det hele ved at udvide regeringen. Og omdanne den lille, smalle Venstre-regering til en trekløverregering. Og da jeg så mødte op i den første spørgetime i Folketinget, der spurgte Mette Frederiksen mig, vil den nye regering have minusvækst i den offentlige sektor på dagsordenen? Og så mindede hun mig om, at det var et spørgsmål, man jo bare kunne svare med et ja eller nej. Det var sådan den danske tilgang. Sjuro Skåle derimod, han valgte at gribe tingene anderledes an, da han spurgte, hvordan går det, Lars? Og det kan man jo ikke svare med et ja eller nej, så jeg sagde, der går fint. Og det gør det faktisk også, i hvert fald som jeg ser det. Det går sådan set rigtig fint. Det gør det på Færøerne, det gør det i Danmark, det gør det i rigsfællesskabet, hvor den sidste del, Grønland jo nu skal ud i valg, hvad det så må føre med sig, men grundlæggende går det godt alle 3 steder. For Færøerne gælder det jo i særlig grad. Her går det jo helt fantastisk. Beskæftigelsen er høj, arbejdsløsheden er lav, prisen på fisk er god, Færøerne er ikke medlem af EU, de andre har jo sanktioner i forhold til Rusland. Det går godt. Det summer aktivitet og lyst til at skabe sig et eget liv så godt som man nu kan, og der er en grundlæggende optimisme. Det mærker jeg både her og i Danmark. Og det skal man jo glæde sig over. Men man skal selvfølgelig også huske på, at det ikke er nogen selvfølge. Og vi mennesker har det jo med at glemme hurtigt. Altså det er faktisk kun 10 år siden, at vi havde en dyb global økonomisk krise. Den har vi nu lagt bag os. I sidste måned fik vi nye tal fra Danmarks Statistik, hvor vi kun manglede 1.100 i beskæftigelsen for at slå en Danmarks historisk rekord. Og det er jeg helt sikker på, at vi kommer til at gøre i løbet af det her forår, at vi simpelthen vil nå det punkt, hvor der aldrig nogensinde i Danmarks historie har været så mange i beskæftigelse. Og det er så kun 10 år efter krisen. Men derfor skal man jo ikke glemme krisen. Vi skal jo huske på, at intet kommer af sig selv. Det kræver vi hver især at gøre vores. Og det gælder også i rigsfællesskabet. For hvis kan et samarbejde altid blive bedre? Det kan det. Men det, der er opbygget gennem mange generationer, det er jo ret beset, sådan som jeg ser det, et fantastisk grundlag for 3 forskellige dele i et kongerige. Det giver, som det er blevet sagt, luft og dybde perspektiv. Danmark vil ikke være Danmark uden Færøerne. Og selvom jeg jo godt ved, at der findes stærke kræfter her på øerne, som er uenige med mig, så mener jeg faktisk heller ikke, at Færøerne ville være Færøerne uden Danmark. Alligevel er det som om, måske, at der har bredt sig en træthed, eller måske snarere en slags ligegyldighed i store dele af den vestlige verden over for det bestående, som ellers i det store og hele har tjent os godt. Jeg holder uendelig meget af rigsfællesskabet. Men jeg ved også, at det ikke hører til de ting, der er meget højt på den politiske dagsorden hjemme i Danmark. Og det er måske fordi, vi har det med at glemme det gode, eller det vi tager som noget naturligt. Fuldstændig på samme måde, som man jo ikke sætter pris på sit gode helbred, før man har prøvet ikke at have det. Fuldstændig på samme måde, som ingen af os tænker over, at der er strøm i stikkontakten, eller der kommer varmt vand ud af hanerne, fordi det kommer bare, indtil det pludselig ikke kommer længere, og så mærker man virkelig afsavnet. Og jeg tror, der gælder det samme med rigsfællesskabet. Færøerne har jo i dag selvbestemmelse i en meget, meget udstrakt grad. I har overtaget mange og væsentlige områder, og er vel strengt taget i dag i en situation, hvor ingen store beslutninger om det færøske samfunds fremtid og indretning ikke bliver taget i Tórshavn. Naturligvis fristes jeg til at sige, for sådan skal det selvfølgelig være. Og samtidig har Færøerne jo stadig mulighed for at overtage ansvaret for endnu flere områder, hvis det er ønsket, inden for de rammer, vi har fælles i rigsfællesskabet, inden for grundloven, og med Danmark som en beredvillig samarbejdspartner.
Netop i disse måneder er vi jo i gang med at forberede, at person, familie og afretten skal overføres. Det skal ske til Olej. Den beslutning er truffet. Og der er arbejde i gang med at forberede grundlaget for, at I her på Færøerne kan beslutte, om I vil overtage luftfartsområdet og søopmåling samt sø- og landkortlægning. Og så arbejdes der også med udlændingeområdet og grænsekontrollen. Så der er flere områder på vej til at blive hjemtaget. Men så er der selvfølgelig også de områder, som ikke kan overtages. For eksempel kan der ikke føres en selvstændig udenrigs- og sikkerhedspolitik uafhængig af det kongerige, man er en del af. Men det skal jo ikke betyde, og det betyder heller ikke, at Færøernes stemme ikke skal høres internationalt. Rigsfællesskabet, det er for mig kendetegnet ved vores fælles historie, vores fælles respekt, og ikke mindst en pragmatisme, der betyder, at vi sammen kan finde praktiske løsninger og bygge bro over uenigheder, uden nødvendigvis at gå hver til sit. Fuldstændig ligesom i et ægteskab. Og det har vi for eksempel gjort i Arktisk Råd, hvor både Færøerne, Grønland og Danmark alle har mulighed for at komme til ord. Og det er også den samme tanke, der ligger bag, at jeg allerede på det sidste rigsmøde, vi havde i sommer på Christiansø, den østligste ø i rigsfællesskabet, foreslog og fik opbakning fra jeres lagmand og landstyrformanden i Grønland til, at vi nu skal se på det, der hedder DFG-ordningen, Danmark for så vidt angår Færøerne og Grønland, om vi inden for rammerne af grundloven og med respekt for juraen kan modernisere det samarbejde. Fordi vi selvfølgelig også skal have øjnene helt åbne for, at der kan være situationer, hvor alle dele af rigsfællesskabet ikke ser helt ens på tingene. Nu er der kommet sild og makrel til Grønland for eksempel. Det var der ikke for år tilbage. Og derfor kan man ikke udelukke, at der kan komme situationer, hvor heller ikke Færøerne og Grønland har, kan man sige, objektivt set fuldstændig de samme interesser. Det er ikke nogen nem sag, men jeg er i hvert fald parat til, at vi får set på, hvordan vi, med respekt for, at vi er et fællesskab, får set på, hvordan vi skaber rum til alle. Fordi der er områder, hvor vi ikke nødvendigvis ser helt ens på tingene, og hvor interesserne kan krydses. Hvis vi ønsker at bevare rigsfællesskabet, så skal vi styrke samarbejdet, og så skal vi gøre plads til forskelligheden. Og vi skal minde hinanden om, at vores styrke netop består også i forskelligheden. Det er jo også derfor, at Danmark har indført 2 nye flagdage. En for Færøerne, en for Grønland. Den 29. juli 2016, der strøg Mærski for første gang til tops i statens flagstænger. Det gav os også anledning til at finde ud af, hvor mange af dem vi har. 534 af slagsen, hvis man fraregner kirker og præstegårde. Vi har talt dem. Vi blev også gjort lidt til grin. Den historie kom lidt mærkelig ud, fordi der var en eller anden, der havde udsendt dekret om, at ikke alverden skulle skrives i mandtal, men at alle statens flagstænger skulle tælles. Og der gik alle håndrygter om, hvorfor vi havde sat i gang i den der flagstangsoptælling. Men det havde vi, fordi flagdagene skulle indføres, og det er jo en fremragende idé. Og det kan jeg sige med sikkerhed, fordi jeg har selv fået den. Jeg synes, det er en fremragende idé. Jeg kan altid diskutere, om det skulle være den 29. juli, eller om det skulle være flagdagen i april. Det er en beslutning, jeg har truffet, men jeg forsøgte nu at stikke fingeren i den færøske jord, inden jeg traf den. Og jeg synes, det er en god idé, fordi det minder os både om det rigsfællesskab, vi har i dag, men det minder os også om, hvordan det er blevet udviklet over årene. Da det færøske flag blev hejst for første gang i 1919, der var det ikke til klapsalver fra de danske politikere. Tværtimod. Jeg tror, en af mine forgængere er blevet tillagt citatet om fjern den klud ved et møde, hvor det færøske flag optrådte. Og i hvert fald skulle der gå næsten 30 år, før det færøske flag blev anerkendt i Danmark. Det skete nemlig først med hjemmestyreloven i 1948, hvor paragraf 12 starter med ordene, der anerkendes et særligt færøsk flag. Og så skulle der gå næsten 70 år, før det særlige færøske flag blev hejst fra statens bygninger i Danmark.
Og i øvrigt for alle de andre, der fulgte op på statens eksempel, kommunerne, store erhvervsvirksomheder, interesseorganisationer. Og de fleste af dem hejste faktisk det rigtige færøske flag. Nogen gjorde ikke. Og det understreger en anden god pointe, fordi dem, der hejste det forkerte, det er dem, der forsøger at undslå sig for at være med i statens indkøbspolitik. Fordi de mener, de bedre kan selv. Men alle, der var med i statens indkøbsordning, de fik selvfølgelig det rigtige flag. Da forslaget til Færøernes hjemmestyrelov blev behandlet i 1948, der sagde Peter Mordam, og nu citerer jeg ham: når alle danskere og alle færinger kan glædes over hinandens flag, er flaget blevet det stærkeste bindeled mellem de to folk. Og jeg synes i hvert fald, at jeg har forsøgt at gøre mit til det. Når jeg ser det færøske flag, så er det for mig et symbol på, hvor langt vi er nået. På de stærke bånd, der både engang og stadig knytter os sammen. Det er et symbol på ligeværdighed, og på de tusindvis af familier og venskaber, der har rod på Færøerne og i Danmark. Og det er et symbol på det, vi mister, hvis ikke vi passer på det. Og jeg ved godt, at der er nogen på Færøerne, der ønsker noget andet, og som ønsker et helt selvstændigt Færøerne. Og jeg anerkender fuldt ud Færøernes ret til selvstændighed, hvis et flertal en dag måtte dele det ønske. Det er ikke noget, jeg håber. Jeg håber ikke, den dag kommer. Men jeg anerkender fuldstændig en legitim ret til at træffe en sådan beslutning. Men jeg håber ikke, det kommer til at ske. Og derfor glæder jeg mig selvfølgelig også over at være inviteret her i dag. For lige så klart det er, at jeg vil gøre mit til at bevare og udvikle rigsfællesskabet, lige så klart er det, at hverken jeg eller nogen anden statsminister kan gøre det alene. Det kræver opbakning fra befolkningen, ellers går det ikke. Og der spiller Sambandspartiet jo en uvurderlig rolle i debatten om, hvordan vi moderniserer og fornyer rigsfællesskabet. I kampen for at bevare det, der har tjent os godt, og samtidig give Færøerne plads og rum til at styre sine egne anliggender. I ved, at man ikke kan bygge sin fremtid ved at kaste sin fortid fra sig. Og derfor vil jeg gerne sige jer tak. Venstre og Sambandspartiet, vi ser jo ens på rigtig mange ting. Og vi har et godt samarbejde, og jeg håber på, at vi kan fastholde og styrke det i årene fremover. Det glæder mig, det jeg lige hørte fra jeres ungdomsorganisation, at der nu igen er et godt og ægte samarbejde mellem jer og Venstres Ungdom. Det var egentlig også sådan, jeg selv, som ung, lidt før Sorun, stiftede bekendtskab med Færøerne. Det var præcis i et samarbejde med Sambandspartiets Ungdom. Og når jeg igennem tiden har haft møder med Kai Leo og nu med Barbara, så er det tydeligt, synes jeg, at vi trods 1300 km geografisk afstand plus det løse, har det samme udgangspunkt for vores politiske virke, for vores ønsker til, hvordan vores to samfund skal udvikle sig. Vi har, synes jeg, den samme grundlæggende forståelse for betydningen af personlig frihed, både for det menneske, som bliver stærkere af at have ansvar for sin egen tilværelse, men også for samfundet. Vi kommer ikke langt, hvis der ikke er frihed til at skabe sit eget liv, sin egen tilværelse, sin egen forretning. Vi kommer ikke langt, hvis staten, hvis de offentlige myndigheder spænder ben på steder, hvor det ikke er nødvendigt. Vi tror også på, at mennesker skal gå før systemer. Vi er ikke sat i verden for at skabe de bedste forhold for stive systemer, men for mennesker. Og derfor tør vi også udfordre de systemer, som ellers ikke bryder sig om det. Derfor skal vi også hele tiden huske at lytte til ungdommens stemme, så vi bevarer den her friskhed til at se kritisk på ting, vi også selv har besluttet. Det bliver sværere med årene. Det kan jeg sige helt ærligt, for nu har jeg været i politik i 32 år, og jeg har haft fornøjelsen eller privilegiet af at have haft en hånd på det meste. Kommunalreform, vores sygehusstruktur, jeg ved snart ikke hvad. Og man skal hele tiden lige huske på, at fordi man selv har lavet noget om for 10 år siden, så er det ikke sikkert, at det bliver perfekt. Og derfor er det så vigtigt, at der hele tiden kommer nye, friske kræfter ind, som tør udfordre. Fordi gårsdagens løsninger er ikke nødvendigvis morgendagens. Vi skal turde udfordre de systemer, som ikke bryder sig om dem. Og jeg ved for eksempel, og
det er jo også kun mig, der står i vejen for den diskussion, der skal starte om lidt. Det glæder mig selv meget til at lytte til. At I nu aktuelt er optaget af, at færingerne får en bedre sikkerhed for at kunne blive behandlet hurtigt, når helbredet svigter. Og det synes jeg er en vigtig debat. Jeg skal ikke blande mig i den. Jeg skal ikke blande mig i indre færøske anliggender. Men jeg vil bare sige, at for mig at se, at det er måske en af de vigtigste opgaver overhovedet i et velfærdssamfund. Fordi hvis der er noget, et moderne skandinavisk velfærdssamfund skal måles på, så er det jo netop evnen til at træde til, når helbredet svigter, og sikre, at folk får god og lige adgang til behandling, uanset hvem de er, uanset hvor de bor, uanset hvilken økonomi de har. Og her tror jeg også, vi kan samarbejde og inspirere hinanden. I Danmark har vi i hvert fald gjort en del siden systemskiftet i 2001 for at drive ventelisterne nedad. Dengang var det en kamp. Nu vil alle gerne tage deres del af æren af det, og det er fint, men dengang var det en kamp. Der var dem, der hellere ville bekæmpe privathospitaler end ventelister. Vi havde et sundhedsvæsen, som patienterne havde tabt deres tillid til. Ikke mindst dansk kræftbehandling var af en, for nu at sige det lige ud, elendig standard. Det kunne man se på tallene, på overlevelsesraterne, men man kunne også mærke det på patienterne. Hvis folk fik at vide på deres sygehus, at nu kan vi ikke gøre mere for dig, så havde de grundlæggende så lidt tillid til systemet, at de ikke troede på det. Tiden var fuld af eksempler på danskere, der for egen regning og på egen risiko drog ned i Tyskland til tvivlsom behandling, fordi de simpelthen ikke troede på, at når lægen havde sagt, at der er ikke mere, vi kan gøre for dig, så var det rigtigt. Og det har vi fået vendt. Masser af udfordringer nu, men vi har grundlæggende fået det vendt, fordi vi lavede et second opinion panel, vi lavede patientrettigheder, vi sagde, at hvis ikke man kan blive behandlet inden for 2 måneder, så kan man flytte pengene med sig. Vi lavede strukturreformen og forvandlede 14 amter til 5 stærke regioner, og er i gang med at bygge supersygehuse. De første er så småt ved at blive i brug taget. Det har gjort en kæmpe forskel. Det minder om, at politik tager tid, ting tager tid, men det minder også mig om, at ting godt kan lade sig gøre. Og for mig var det måske i virkeligheden et lille højdepunkt i mit eget liv, da jeg for en 4-5 uger siden sammen med formanden for de danske regioner, Ben Hansen, socialdemokrat, fik Kræftens Bekæmpelses hæderspris for den omstilling, vi med andre var med til at lave der tilbage i starten af 00'erne. Så jeg tror måske, at vi har nogle erfaringer, man kan lade sig inspirere af, og at vi i Venstre også har gjort os nogle politiske overvejelser omkring det her spørgsmål, som vi med fordel også kunne udveksle synspunkter på. For ligesom der ikke er nogen danskere, der bliver raske af at stå på venteliste, så er der jo heller ikke nogen færing, der bliver det. Og jeg kan i hvert fald se, at der nu i Danmark er meget, meget bred opbakning til de patientrettigheder, som vi for 15, 16, 17 år siden altså sloges om at få gennemført. Og derfor håber jeg også, at I får held til det samme her på Færøerne. Tak om point. Men der er jo lige en enkelt ting, som godt kunne gå bedre, og som jeg synes, vi skulle se at få rettet op på i fællesskab, men mest jer. Og det er, at vi savner Sambandspartiet på Christiansborg. Vi savner jo også til Venstres gruppemøder, hvor Edmund jo altid kunne bidrage med den særlige færøske vinkel. Jeg husker for eksempel, at vi på et tidspunkt drøftede reglerne for jagttegn, og Edmund fortalte, at reglerne på Færøerne de var lidt mere lempelige. Og han i øvrigt aldrig havde kunnet smage, om en fugl var fredet eller ej. Men det er så bliver et spøgefuld hjørne. Men vi mangler en sambandsmand eller kvinde i Venstres folketingsgruppe. Det gør vi af mange gode grunde. Men selvfølgelig også fordi, at tingene står svært i dansk politik, ligesom de jo også gør det i færøsk politik. Der skal være folketingsvalg senest juni næste år. Det er ikke på den flade hånd. Men det kan sagtens lade sig gøre.
jeg kommenterer normalt aldrig på målingerne, men nu er jeg jo ikke i Danmark, så er der ingen, der hører efter, og altså derhjemme, og man kan bare konstatere, at det står næsten lige. Og hvis ikke man vil kigge på nutiden, så kan man jo kigge på fortiden. Da vi sidst var i den afstand for folketingsvalget, som vi er nu, der var den daværende regering med Helle Thorning-Schmidt i spidsen lige gået totalt i opløsning. SF havde forladt den. 2 ministre måtte gå i unåde. Morten Bødskov, justitsministeren, og Uffe Elbæk, han var kulturminister. Dengang var han radikal, nu er han alternativ. Var han vel egentlig også dengang, men nu er han mere formelt alternativ. Og de var langt bagud. Altså, de var så langt bagud af stemningen. Mit eget parti var sådan, at det kører bare hjem med sig selv. Og sådan gik det jo ikke. De manglede lige 1 mandat, altså de manglede ufattelig lidt. Og sådan er det nok. Altså, det er først tæt op mod valget, at folk for alvor begynder at danne sig deres endelige mening. Men det er tæt. Og der ville det være rart, hvis Færøerne ville udligne i det mindste. Så det ikke er herop, at det danske folketingsvalg skal afklares, og det ikke er alene på Færøerne, man skal beslutte, hvem der skal være Danmarks statsminister. Så det vil være rigtig rart. Så jeg vil gerne udtrykke det håb, at det lykkes Sambandspartiet at komme tilbage i Folketinget, og jeg vil også gerne tilbyde på partiets vegne alt det samarbejde om det, som I synes, der er brug for. Og det kan være, at det bedste samarbejde er, at vi holder os væk, og så gør vi det, men vi vil i hvert fald gerne samarbejde om det. Så jeg håber altså, når folketingsvalget engang kommer den 17. juni næste år, at I vil lægge jer i scenen, så der igen kommer et folketingsmedlem fra Sambandspartiet, sådan at det ikke bliver forbeholdt en Javna-mand og spørge, hvordan går det, Lars? Og med det vil jeg gerne sige tusind tak for ordet, og tak fordi, at jeg måtte komme her i dag, og ønske et rigtig godt fortsat møde. Og så glæder både Solon og jeg os ufattelig meget også til i aften. Tak skal I have. Ja, vi takker Lars Løkke Rasmussen. Og nu er vi kommet til sørste og Hesen Lastfundet. Det er viktig at sikta sjukehusversjonen. Det er Brian Smetmark Stjårja Trygt. Vi bjør velkommen og gjør honom året. Hade sitter Orla? Uppförmån. Det går här nu. Ja. Okej, då var vi här på ett. Super. Tack. Och för handa. Super. Tack för det. Orla dejligt vi här. Så det inte. Och släppa fortälja om några så Olof så spännande som Tritchingar. Sista punkt av dagskron är liksom vi är. Första öppningen som man ligga hade med gå var hvis vi får hostet också är för kölar. Tänker man inte trycka som mot det så bara hade vi ting för öarna. Som statsministern säger så går det gott. Det går gott. Ta det ena. Och ett annat som man säger som är öle viktigt till det är att och har några ting och tänka för giv ett är rutschfällskapen och ett annat är hälsan tror och det sista det är så det som jag säger mer att fortälja syndrom
hur man kan förhålla sig till det. I kommer inte in i rydsfällskapen här på ett. Det första det tyckt och Brian här på ett. Det som jag ombor i till tyckingar för det tyckt. Det är akkurat fyllt 20 år. 8 år, så jag blev ändestående. Det är faktiskt det äldsta tyckingar för det i förrän. Från 1932. Men blev så ändestående i 88 och hever så nu 20 år av batchen. Så det märker att tryckt och just ner marknaden för vid två aktörer. Det är utfordraren, det är tannucha aktören till reisende tryck som hever framalliga vi har sett av marknaden skapande produkter. Och jag har varit nu en trygging av marknaden för den och har alla planer om att få mer. Och jag har av Backnordic samtidigt så jag har av stora helt men och samtidigt eisen och egen och är tryggt först och främst. Och så att nu säger vi inte rutschfällskap men åker är en liten end och en liten fel där för så åker kör öarna på sjur att samstarva vi andra och här då så särskilt dansk fel. Här är det som jag kommer att fortälla nerifrån här vid det. Så där Brian shaded och en lustår tyckt. Buskapföreningar till det. Det är inte nog relevant här men så är det röntor och det som jag tänkte är kanske vi till att lägga tre fram till det att sälja det sista 2 år då vi arbetar i en 4 dagar. Hin ändan rydsfällskapen i Grönland till Grönland. Här öll starfolken hötte en vidtjärd tycking. Det var en första av ansättelses vid skiften. Öle gå alltså supplement till öll hindig som man får i lönar och sättarna packan. Men för mer ta upplevelsen som jag hejer vi att vara lejare för bara i 100 starfolk som hejer en vidtjärd tycking. Det var det att jag visste att hvis det var något gavde och det var en utfordring med sådana sväsne, ja men så var det allt mer en touch arbetstider så kom det till Danmark och finche vidtjer ettla omklärstan. Och det var faktiskt öde gott som mer vita och bruka det och till helt ofta jag haft stora förnöjelse eller ekla vita hade jag finche därför så nog så där att och starfolken har varit något gott att Vidtjärd det är en vidtjärd som går bjöd utgången samstarvsfällan Jogan Mullholm Försäkring Danmark. Mullholm är från 1995, det är PFA-pension i Danmark som eierfällas, det är en av de allra starkaste kapitalkassen i Danmark att han fyrir sig. Det är den största aktören och största försäkringssällskapet i Danmark och hesten Ötchen, det gör bara det. Det är inte att det är starfolk, att det har en starfolk och hopp. Vi ser hos folk om, men en riktig sjukgräsister, lackna skrivare. Här är allt lagt upp till att det är till att det gör och det är till att det doa ordentligt gott. Det har sett till privat och inneföretag och det kan köpas att säga till allt hus och partnern som man har. Och det är så eisne det som är gott det där man vet som arbetsgivare och som starfolk och som partner hvis någon blir sjuk men så kan man ändå få komnas där så att man inte bekymrar sig om det. Det enda som man ska tänka på det är som är merpackan ganska. Kvar täcker vi tycker kvar är öde som det vill täcka. Alltså och hade så vi risker för att vara så ordentligt tryckningar i kedjor så en paragraf här men att det täcker till utgifter som standast out. Av behandlingarna och av ett filtern. Det är så det som det är och det tar jag nu men jag har det som mest är ödligt vant det är ja men vad är det för garantier som är givna i en sån vidare tryckning. Och det är öla knuskor och snökt det är innanför 2 dagar att han då sökt så hävdas färre om du däckar och innanför touch arbetstider så är man igång vid en avitcher. Och
alltså det virkelig något som helter alltid. Det det gör och han vittjer, det märker att du kvöfall igång vid en VR-skanning eller VR MRI eller kvällen med en eiter, så att du igång, du i systemet. Hvis man hittar det, men vad är det för vilka hattar som täcker så är det en stor paletta av allt möjligt. Alltså det som åker nog öll 24 gånger till det första punkten, det privathospital. Det är att du blir sänt och stanna för fram en skolvidger. Men här är en fysioterapi, fotterapi, kostrådgivning, missnusler rådgivning, kiropraktor och salafröing och så är det så att du kan faktiskt få ett utsköt till att affärer fitnesscenter istället för att få en vidger från kiropraktor eller fysioterapi eller så en kombination av dem, så är det att det faktiskt är hjälp till självhjälp. Så det visar bara här öde nog i mest som är täcka och på flera olika behandlingsstöd. Så hvis man säger att det är helt utöjligt som är täcka, så är det bara sätta danskon här alltså så som korsbåndsskier, axlarskier, det är täcka. Det är så som kommer från en skia, meniskon, diskusprolaps. Det är något som har stor betydning för folk. En starspelare som är ute och spelar fotboll. Där vi hittar det så säkert fler som känner det, men då man känner för på 30 år så är det höjden nog skjuta en kropp då man spelar innan då fotboll. Och ta hända skier allra helst. Och det gänger i arbetsplatser, det gänger i välvärden, det gänger i sikterna och hur gott familjen hever det att onkel hever och drivs vid en ski vid långt tid. Så när det är sjukor som inte är täckare till så som är brett spektrum är från behandling av AIDS, organtransplantation, alltså det sort som fer i den vanliga sjukhusverksamhet och skier som kräver akut behandling, alltså för hjärtstopp, så nyttar det inte på jag tycker det är ett arbets jag kommer igång till här. Allt som man kan se här på tar man hickret att det är att processen är så att det största allt vi att du finner ut du hotla från en behandling för ett land så skaffa den lackna vatten chain lackna för att sända vidare systemen. När jag ser behandlingarna kräver så en gång en lackna vatten. Här är det bara nog att du bara för till nästa steg uppfylla en skierfrågan. Och så är det att innanför 2 arbetsdagar så är du svär om du däckar. Och innanför 2 arbetsdagar så är du igång vid en vidge. Det är förlöpet och det är garanti för det. Man kan säga som ett döme om det så är det en tøysvian først og filmen at det var så var framme om två utdrattade kvinnor som har kommit till skia. Det var cirka samma skia, men den ena hej faktiskt vidtjejning och hin hej inte. Han som säger vidtjejning, hon får utgången att förlöpe, hon fick en shota vidtjej i Danmark. Och förutsättningen att system innanför touch arbetsdagar, men så var hon kortvidare och var gångt. Och kom shot att arbetsplatser och var shot frisk att och inte var han min. Men jag hinner var en helt annan stöva att hon är så inte så tryggningsnamn, men börjar bara efter att köra jungen det helt vanliga förlöpet och det betyder hon börjar ödelgånge och tar hon så ena för att komma igång. Ja, men så faktiskt hade det visst hon inte nog haft en pinne och OP här jungen lagt förlöp, men faktiskt har hon så haft det här sjukorna eller skian så långt att det är ju värande min. Så jag säger att
att han skjuter vitchen faktiskt kan rädda henne fra att få vara nummer 1. Så det är något som är väldigt viktigt att ta vi oss ner. Nu är det Sean Lischberg till att åker vi tryckt eller några andra ger det bara för välgörande ändamål. Det är något man köper till. Som man kan säga här är ett döme om priserna till flera försäljare, men det som åker vanliga ger till att sälja då i balkapackon. Typiskt för under 4 starsfolk och så över 4 starsfolk. Här är den imiska priser per starsfolk som är råknar. Och så kan man för förjar köpa flottningshusgöjder som faktiskt är bara till att tryckingen betalar flåfärser. Flottningen av timern som ska behandlas. Man hade också inte bara döme här äntligen visst en ägare som hade äntligen kommit till någon och kontakta någon om flera spårningar. Så kan man säga att det är nog heller inte av ångon att det här duckar upp. Kaleo har ju en uppskott här i sambandslockron här i häst alltid. Och miljötryck till föringar. Här blev så eisen inhämtat några upplysningar om hur nog här var ägla miljötryckning i föringar. Och hade det det som ligger inne av Laktingen så hemma så att tryck har vi över 100, betmansion 800 trusch och Louis var 500. Hans ägla sia är att omedelbart viskas tullen i källen och hade 1500 föringar av i vår 3000 den 3%. Man kan säga att åker alla aktörerna i färjan vilket det är i 15 att sälja sig tryckingarna, vilket är tryckingar. Så marknaden är heller inte helt big från en. Alltså det är riktigt några fyrduckor, några stonar, några folk som många har hört men de möjliga för. Men också runt den är det i alla fall klart att det så senaste tydligen och det vet ju om det är till döms uppskottet så samma sorts kläder men det har varit en nog större aho för det och grava i alla fall lagt mest till att nu är det helt näka som folk börjar snacka om och spyrja om rådgivning och priser och annat gott på. Vi så kunde hitta det så 3%. Okej, men hade så det hur är det så? Och är det alltså är det nog är det lite men alltså det syns så men det har så just en sammanbring med Danmark. Här på. Och i Danmark är det så att här har 1,9 miljoner i Danmark. Det vill säga 40% har en privata vidtjänstning. Sammanställd med grejen som är i Berlinske och TV2 i august i Seijan. Och här är att han 1,9 att täcka i stolen alltså alla befolkningarna, alltså 5,6 miljoner danskar, det är nog böd och äkta fällare som är täcka i. Men det säger till att i Danmark har man en nog större penetration, alltså nog större hopp som har tegnat sig utskrivningstryckningarna. Och vad är det så äckligt här? Äckligt är det 2 årsrutcher i Danmark som jag finner fram till hur man har i Danmark. Det är därför det första så är en privat sådanansförsäkring blivit en normal parster av ansättelsesvidskiften. Det blir en parster av om man vill löna packan, sedan packan i Danmark. Och ta nästa det är så faktiskt att det är inte bara eliten av det är inte bara det rykaste 1% eller 3% eller ett annat. Men det är faktiskt något som alltså här målar murar allmänliga lönemottagare som suttjar ändamål i att tegna sig. Och ändamål så där det är att det är en lätt och short jobb att komma igång till arbetet. Och så kan man säga det som man eisen sa i med landet när ta nämna det som statsministern är inne på att det är sådana här svärt i Danmark har kanske brått sig kurvorna och är blivit bättre. Vi garantier och annat.
men det har ikke gjort behovet for vidtje-trygging av minne. Det har faktisk bare brøtt av sinter ui hvordan folk bruker vidtje-tryggingar. I det ble tryggingene ofta oftare brukt til at futja fysioterapi, massage eller psykolog, sånn. Og det er faktisk de tingene som gjør at startfolkene ikke er nye sliten, det er ikke sjuka med det, eller ikke sjuka med det langere enn hekst ned. Og faktisk egentlig ikke nye sliten. Og det er næga som begge arbeidsgiver og startfolk har sett virre av og har tidlig tilsyn. Og i Danmark kan man så säga att det är flera 100,000 om året som tegnar hese budgettryggingene kjøpt nå. Så det er en stor vekster det sett nær. Så tror jeg vil jeg for mine eisene at man kan helt klart gjøre noen forbedringer i førskolen og helseverket, gjøre noen garantier som til døms det aktuelle oppskottet, men her eisene et veldig godt supplement. Det passer godt sammen videre hele. Og som sagt, det aller viktigste det er jo det at nettopp at dere anser etter dere helse og så gjør vi ha det godt. Og blir vi ha det godt. Ja. Da så er det egentlig her. Og så omkjøtter jeg at jeg snakker ordentlig sorisk, men til det. Hade det var fett. Vi tackar för det. Nej, Helge, vi har glömt en liten ting Johanne, det var att jag var Larsen lite hälsa för avgång. Det skulle vi göra så men samma som vi gör. Helge, jag vet inte du andar Paula. At det lykka at hvis du nægar hever noen spurningar til han der mannen fra Trygt, så han Galileo og Johan Petersen, så at Galileo. Takk for det, jeg sendte tværspurninger. Da første om de kunne gjøre sambandsløsninger til på Trøstus og folk. Og da næste vi har sittet trønnerlendene vi oppskottet sjokken, og så har vi finnet noen opplysninger inn fra bank og fra tryggerfellen og sånne. Så legger mest til at tar vi tås om polisene, så er det privatpersoner, men så er det fyretøkker. Jeg også har hvordan polisene virker til å fyretøkke trygger et sånne folk. Vi er det givet som opplysninger på ene polisi eller er det per folk, til dem som sier Bank Nordic, som har trygger et sånne folk. Er det ene polisi eller er det två truspolis. Vi tål någon här. Så hade jag och alltså nu kan jag inte veta hur det är tjahinnon men vi har som tål här är einsteigingar tar till enkeltvis och i fyra behöver så tälla det som ett vi har som då vi tryckt hej upplöst det var i 100. Alltså tälla kan vara nexter överningar. Det första. Ja, det kunde jag vara näka väl större, men jag håller även ut en upplysning som Trygt gav. Här skriver jag att det var omlai tutsi minnefyrdigur som hei omlai 8,5 brukare tillsammans. Så det var så akkurat här var det inte så här, men det kunde täcka ju nog större tal, ja. Och så kan jag nästan lyckas säga att polisen är ekla tillbuden som är given. Ja, och kan sagt att köra sambandsforskning till på 30,000 och till ett till så täcker det väl. Näka bull. Tack för det. Ja, så är det Johan Petersen. Det är Ja, tack för det. Ser överst och nettopp att som kan ligga in ju att alla frågor var säkert. Det har nummer 8. Det att här är byten minimal. Du kan sikkert vara bättre säga till en akkurat här. Men jag har ju en supplerande spurning eller en spurning som relaterar till att här och Johan till Lars Løkke. Men det blev inte huvud till. Ja, okej, så ställer spurningen här.
till så att åren blockskipan kom gilt, där vi hade refusjonsskipan. Ta hade föringar en vissan trygglaga i behandlingsvitcher och Rutschurgrosten och speciellt i Danmark. Och ta i blocken så kom så blev lyckas som penningarna tar blev öra mest örsen. Och så blev blocken på ett annat tidspunkt så blev han frist och fast och tälsa till sjukhus fick minne pengar som tog in Jack. Ja, det var Peter Elsen som gjorde en utdragning. Det tog ju år var färden av blocken att första söndagsfärd eller sjukhusfärd finns ju 1 miljard minne på 20 år. Och tills vi inte blir minne att han hade. Och så egentligen var det spurningar, men det tycker han ska nog stilla sig som mer för mest jag någon Richardboy och jag någon ting. Jag ser här pengar i avmarsningarna. Här var det tidigt rätten från förskolan patienten. Så låt jag vet och det skulle börja efter att specialister kommer till förjar. En månad eller att se på månad eller att färra månad eller kvarskans bönder på månad och arman vill visitera och färra stilla en diagnos. Jag tycker anfall han inte glad för spurningen. Okej, tack för det. Jag fick så positivt slapp av igen. Och jag hade en av de väsentliga tingene som sambandsflocken ska få riktigt på. Om vi skulle låta oss lända att vi missa rätten som statsborgare i danska rösten. Ja, det är inte ju att det bara meint att det är omboförtryckt. Och det var också politiskt, så att jag vet inte om han får Sverige och nej. Det är helt stort att Sverige i alla fall att sikt till många part av blockstol. Alltså och få många blockstol. Men jag hann faktiskt upp för oss här så till Jordan. Så är det inte så. Ja, hej. Skulle förhindra man att allmänna kan få spekulera ut i. Så har vi bara boilistor att ta upp tid bjöd ut och så till de amerikaner så kunde så komma dit ju in och täcka patienterna. Vi kunde kanske eisen ut i sjukhusen bjöd amerikaner klicken. Ja, alltså jag tycker alltså nu är jag som hatta konkreta widgets alltså hatta Corio som sagt alltså det är den danska Mullholm-försäkringen som kör det helt konkret genom och är super alltså öjliga professionella omkring det och runt vi tar folk som har sent genom system är att det är ett otroligt gott förlöp alltså professionellt att man och ta är det tej som egentligen förhandlar avtal vid privata hospitaler och andra är vilka stående. Men helt säkert näka som man kanske kunde bjöda in på från lands 20 hvis det är kapacitet till det. Ja, hvis ikke nægar hever en annan spurningar til Brian, så alltid er vi for at takka Brian og for hans innlegg. Takk for Brian. Ja, så er vi kommet til endan hos landsfonden, og vi bager årstørerne, Helge og Anfinn. Vi takkar fundarfolk for å gå funda seg, og gjøre året atter til formann Floks. Hallo. Ja, først. Ja, først av alt skal jeg kanskje takke statsministeren som er kommet langst av ved. Han vil farger, og vi takker for at han gav seg stunder hest for å komme hjem. Vi tar ofte ligge etter honom, men ikke tikkene sier en statsminister han har uragere, og til oss ikke passa for en hest for. Og tatt samstarv mellom Venstre og Sambandsflokken til fremme for yrkesfellesskapen, og vi tar man sier en påstående dialog vid det og bare flokkene skjemjesøkjande og samstarvsinneier. Og tog det til fremme for folk og land at vi drøyner at det var en tatt en dialog.
Nu lägger det ganska mest att det tar sig först och det är samband någon kan det säga att jag var i hanta i Lars och Saulron och Flåden någon och jag tar sig så först alla min sol havnar och så jag hade kommit till kvitan där så säger Saulron alltså förresten skild och att han säger men till lektion till avklara att har vi bara tar oss samman så alltid för det mesta vi tar oss först men jag så kopplar sig till Dankstad och Mattes men jag har inte några trubbelar ska Lars skilja först men Saulron är så som skilt i allt och jag tar i oss alla min lavnar. Det är så där. Men jag har det att det inställt haft det fantastiskt och ett präck om att det målen vi har sätta brettan kan man säga är då aktuell. Bäget är vi marknaden är kongen som vi såg och ta förra Richards Jordan är var inne och gröt ifrån. Kvar skulle till och jag måste säga som är nu visste jag synd och längt av kommer till jag korsar till en ära framåt som man är. Att tar och kommer näka avvis i samband med virusökning. Långkor än tryck vid de flesta görs affärer. Vi halta en av fläkarsen i förrjun framlägga block och sända av landen, men vi såg i det att tar här flera projekt i köjrande. Här då röjn att skapa virusökning, att få mer för vörerna. Och så kom man in och ja men kvärt vid pelagiska. Här är ju det största tillfång. Och i älven, för jag tar det ju mer. Och här var det ösning att så enkelt som om man singelfrista makrel och köra i en plastikpåse, 2 makrelen för en plastikpåse, ta gärna virusökning på 40%. Ta lever helt övervätligt, men så enkelt är det virusökning. Men här och fram kan man så ösning för att vi är vid nekkomordukten härifrån. Ösning var i landet, ta sista inslag var så för att tryckt, och här halte jag vid Finko på präckvom att det vi vittjar tryckt nu och Lars Løkke var ösning i att det är äckliga betalt för borgaren är av röjtøy, och vi suttjar nu att den skjøte vokster i att tekniska tryckingarna och det blir mer och mer aktuellt, kanske ösning tøy vitter, kanske en god säljare för tryckingarfällen i förrjun som det gjør, så jag nu har det ordentligt kommer fokus på det, folk tekna tryckingar mer än avår, och tølen i Danmark säger att 3 kvar danskar här så tryckingarna. Så är spårningen som jag sett jag ut i Landsjukhuset vi var vid var ute för en 14 dagen så ja. Ta spårningen ja men så jag det heter som ett alternativ eller en kappegarneta ut i sjukhusvästen. Det är inte att jag åter att vi alla föringar och sambandslockaren med alla föringar till att vi har en landstäckande tryckning för alla väl tröstas och föringarna så kostar det bara vi listar prisen 50 miljoner kronor och i månaden vi brukar 1 miljard i det till hälsoverket. Så i spårningen så kan man söka det som en god spärring och ett gott alternativ till lokal hälsoverk. Men så sätter spårningen är det kanske en kappingarnät, söka det som kappingarnät. Och här ute var det skjuta Sverige. Tog att det som tejs och fyrsar är att visst vi tecknar en sån tryckning så är det kanske synter mera kan man säga vill minne spännande att vara lagt ner Landsjukhusen eller sjukhusväsen i förrjun. Tog att det är spännande uppgångar vara tecknar ut i privat regi. Men här är det så inte som man i arbetar i hälsoverket nämnde. Jo, men Landsjukhuset och sjukhusverket i förrjun kan annars bjöa sig in att göra sig vittjorna och kanske få pengar för tryckningen för det. Så är så inte det mer som en möjlighet och ett alternativ helt än en kappingarnätan till lokal sjukhusverk. Så hade vi klarat att minka böjlistarna helt betydligt och folk fick och vittjor och sjukhusverket till allmänna fokusera på de rötta tingena så trycker vi väl att det finns mer för pengarna. Det är att ungmannafällöjne, väljarafällöjne, att de unga är aktivt, till rätt och till glädjeligt. Och vi vet att jag ska inte äldre, det är så redan gammal, det följer mig en rättlig unga, men det är inte limlig ungmannafällöjne. Vi har kanske till att fira, vi är öliga passelig och inte för förlängt av spåren och så vidare. Så är det öliga gott det här att ungmannafällöjne till många tycker som släpper det här var rymliga fria resor, släpper att komma vid alternativ politik. Och årstorren sa att närmast så skall, till vad skulle jag nu göra till att han var så längt vid synen av tog som vi annars standa fyra att här ända vid rådtjus där året blev frukt. Så han kottade bara av beina vägen. Jag vill inte vid maskin, inte med jag näck och lev upp i gaven och en Eibjörn så fick jag komma nyratter. Så men till inte ivast då ju halt vänster över ösnen näka du ser om runt när vi så in ungmannafälla. Nu vet jag inte nu är så ungt att Lars Løkke var formar vi vänsters ungdom. Men jag kände onkel av dem och vi var för någon 2-3 månader så igen är och Magni och Reiter och Vicha och vänsters ungdom. Och det var inte ivast då att åtta torra
ikke mål, men tar våre alla tøyner og pressa og kan man säga eliten og i vinstra vi søgnen alternativa politikk. Og til ankers vekkene setter skupp og innanfra i flottjen og færre sin røring og gjør ganske det vi tuksa igjen, men altså det som øyne for vi rett og godt kanskje vi skal tuksa det nødtjon og gjøre tingene enn bedre. Så til alt godt vi en lovlig og oppfinnsom ungmannafella og jeg harmest allmykje at Eibjørster nå sier at han har ikke stundet langer og føler ikke han gjør mer ungmannafella men jeg er jo sånn løte i at han hever en av bjørsta politiska framtid og ta vevn i øyne vi kommer suttja nekk til han i framtiden. Så vet ikke om jeg skal gjøre snakk mer på sjur utan å takka for jeg vil ha haft en gåan og silian landsfond vi nekk en gåan kjertje og her vidt som samboslokker sier vi har sett det rødt og tingene av brettan fram mot en kommande vele ta vi så falkalingsvele og en lagtingsvele og vi vevna sjølvande at vi får en sterkan sambandslokk innatur, bæja folketing og ikke minst lagtinga, så er vi at å sleppa mynta et landstyre i Førje. Så enn øyne for nær, takk for et sommål, og noen av oss suttja så til varslen i kvall, her er gøy under døra. Takk for Ja. Og så er det til, vi enda alltid i vunden via Sintja Kjøsangen, og nå vet ikke om forsangeren tjokken, Anfen kan legge fire. Jeg kan er i stedet, ja, gjør så vel, jeg kan.